Ja, nu har Ryssland förlorat enkelt. De har förlorat klart. Har ja. ja, vi är igång, Conny. Och, ja, det är inte bara det som är klart. Det är klart att det är onsdag. Det mm. är och det är klart att det är den 10 eh, april 2024. Och det är också klart att det är dags för ett onsdagsmys. Så här på Piteå. <laughs> <laughs> ja, jag vet inte. du vad fan ska jag säga? Det, det, det är mycket optik alltså. Ja, det är bara optik faktiskt. Ja, faktiskt. Och, och de här tolkningarna man ska göra på det här, där har vi en del att pyssla med. Va? Och, och nu gäller det liksom att utveckla den subtila förmågan att tolka signaler. Alltså. Det är det som står på agendan just nu i det här folkbildningsprojektet. Att läsa mellan raderna, lite det kontextuella. Att, att, eh, vi håller stopp på agendan. <laughs> jo, det är det visst, visst, visst. visst, visst, visst. Men, det men, accepteras nu naturligtvis. Ja, alltså. men så är det ju alltså. Och, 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 ja. måste det vara. Och, och nu konstaterar vi en rad olika saker efter vi har tackat för att ni är den förändring vi vill se i vår område För att ni ur ett gruppdynamiskt utvecklingsperspektiv rör er framåt på ett mycket mycket, tillfredsställande sätt alltså. Och, och det fantastiska med det där sättet är att eh, de flesta blir väldigt glada över så att säga den interna kommunikationens tillväxt i frågan om samförståelse. Det blir många väldigt glada för. Och det å andra sidan tycks på något vis irritera andra parter helt oerhört alltså. Man kan säga att de två alltså, man de korrelerar ganska bra till varandra. Ja, eller också gör de ju det. Mm. Mm. Några blir jävligt missnöjda och andra blir väldigt glada. Betydligt fler blir glada. Mm. Och ja, allt färre blir väldigt mycket mer missnöjda efterhand också. Så, Så skulle man kunna säga. Ja, ja, ja. Ni ska ha det varmaste av tack. för att ni gör vad ni är, alltså eller är vad ni gör. Och eh, ni ska också ha tack naturligtvis som vanligt från hjärtat för gåvor på Swish och på Patreon för att ni fördjupar er på Karin och för att ni hakar på Telegramtjänsten. Jag har inget att tillägga. Nej, Nej inte det börjar helt enkelt mm. bli lite bra det här. Och, och nu är det slut förstår du. Hela laget är slut va? Ja. Och det handlar om krig. Det tog alltså lite drygt, drygt två år då att avöppna djupastaten. så vi kan. Ja det men det. är hela tiden att det där är ju en stor jävla avöpnings. Ja det har vi sagt och, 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 och liksom vi har sagt en massa saker som folk i efterhand kommer upptäcka att vi faktiskt sa en hel jävla massa saker som är uttryckta i lite inlindat som vanligt alltså. Men det är för att inte eh, hålla på att läsa För Det är helt meningslöst för det här eh, utvecklingen i det här gruppdynamiska utvecklingsprojektet. Alltså det, det, det handlar ju om att glädjen i att upp eller alltså att upptäcka den här samförståelsen, det är ju att man själv upplever att man har rört sig någonstans framåt och dessutom finns det då en massa likasinnade som har upptäckt samma sak, samma upplevelse av utveckling av sig själv. Och göra det tillsammans med andra det är väl vad man ska... ska... Det är en jävla schysst utgångspunkt. Ja, och jag vågar påstå... Ja, det, det, det är, den, det är den, ja. den bästa av alla möjliga skulle jag vilja säga. Det och, ja, det är en, och jag vågar påstå att det har aldrig förekommit under människans historia i så stor omfattning som just nu sker här och inte nu. Inte den vi känner till i alla fall. Och nej, det är nej, nej. Då drar ja. den här slutsatsen, för hade det gjort det så hade vi inte vattnet vi nu. Så kan det är vi säga. Bara så. så kan vi säga. Och, och vi är liksom på, på tröskeln till det här steget vi måste ta som mänsklighet, att gå från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli filosofiskt idealistiskt orienterade, alltså mindre materialister ja, och mer intellektuellt själsligt orienterade individer. Mm. Och vägen dit den går ju inte minst via intellektet faktiskt. Inte. Går det? Ja. Ja, det förekommer. det kommer orden in, och det, kom... innan ja, och det är också ja. viktiga. Mm. Och, och det här med att man, man liksom det går liksom inte att tala om som det är. Det är, det är att göra... Det är att göra, liksom, jag, det är att göra tvärstopp? Ja, det är landar ingenstans när man säger det här Mivar Kryger Det var liksom en, en, en rätt så kass marknadsundersökning undertecknad gjorde. Det där, alltså det var, det var, det, ja. Opinionsbildningsmarknaden såg inte riktigt ut som jag föreställde mig. Jag hade något, ja, hur ska jag säga, för långt framflyttade positioner, helt enkelt. Mm. Så kan vi säga. Nu visar det sig det här ovärderliga patriotsystemet som ska skydda Ukrainas luftrum. Det är, det är Sverige. Ja, det också. Köpte, det, det, ja. Dessutom, det är slut. Men då kan vi ha då. Det skyddar ju bara Göteborg. Ja, men lite grann så kanske. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt. Det är ju lite tokigt. Det här handlar om krigsekonomi alltså. Ingen har sådana här patriotiska missiler längre. De verkar ta slut överallt alltså. Mm. Ja. Fantastiskt, konstigt. Ja, det är det. Det, är fantastiskt. <laughs> fantastiskt, faktiskt. Ja. Ja, det här med ekonomi kom ju upp nu alltså ganska mycket. För det moderna kriget har de beståndsdelar det har haft hela tiden faktiskt under våra levnadsår i alla fall. Ja, så, så är det ju liksom. Ja. De all, alla utan undantag förstår att det kostar pengar och grejer. Ja, ja. men så. Mm. Ja, jag, jag fattar inte varför man inte ger dem ett sånt här äh, äh, kvadri mynt bara. Ja visst. Ja. Fan, ge dem en, en blanko käk. Ja men du vill bara trycka upp ett sånt där mynt. Då ja är det bra? Visst. Ja. Ja. ja men om det är till så du bara trycker trycka ja, ett till. Ja, sarka sarkasmer och sidor då? Mm. Eh, nej det är det naturligtvis inte för det börjar så här va. CM som ekonomisk analytiker. CM är alltså, ja, det betyder chefen för marinen alltså. Mm. Mm. Och marinchefen vill att NATO ökar sin närvaro i Östersjön. Flygtrafiken och sjöfarten i Östersjön har under den senaste tiden drabbats av omfattande störningar av GPS-system, det som Håkan Lans uppfann men aldrig fick betalt för. Va? Mm. mm. Många experter hävdar att Ryssland ligger bakom angreppen och estniska forskare, de där ja, högskolorna som de kommer ifrån som är betalda av familjen Wallenberg, menar att de använder sig av elektromagnetisk krigföring från Kaliningrad. Störningarna är inte bara en säkerhetsrisk förstår du utan påverkar också den regionala ekonomin, enligt den svenska marinchefen Eva Skog Haslum. Nu uppmanar hon NATO att agera, skriver Defense One, de ska stoppa in en massa båtar i Östersjön, då försvinner den här störningen nämligen. Eller? Ja, det vet jag. Det vet jag inte. Hon, ta... hon berör inte det, men hon kommer i alla fall ja. så här att militären är inte är lika påverkad eftersom vi är inte är så beroende av GPS-system. De kan nämligen navigera ändå. Det kan nämligen inte den civila sjöfarten längre, tydligen. Ja, men de, de kan inte. Ja, men jag tror inte. Jag tror att de ändå måste kunna det. Va? Men, de måste väl kunna hantera en sexa. Ja, men om de kunde det på, på för en 600 år sedan eller ett par tusen ja, år sedan. Så fan, kan, man så också, ja, men om de bara har elektroniska sjökort nu då elektroniken lägger av. Ja, vad fan gör de då? De kan stå där med sin jävla sextant. Ja, men ja, de måste nog ha sjökort just, någonstans. Ja, jo ja, ja. Och, och Det här gör i alla fall området mer osäkert och stiger priserna på försäkringarna förstår du. Säger Skog Haslum vid en försvarskonferens i Washington. Man skulle ju kunna tänka sig att man förbjöd försäk eller försäkringsbolagen att höja försäkringarna i sådana här lägen också. Det är en ja, ja. Och störningar gör det svårare för skeppen att navigera sig och Skog vill därför att NATO-allierade ökar sin närvaro i området. Jag tror att säkerheten bara kan skapas genom närvaro för tillfället. Ja, jag vet inte hur man ska se på det där, men man ska nog i alla fall det här med ekonomi. Det beror ju i alla fall till en större del på att systemet är skuldmättat, de ekonomiska problemen alltså i systemet, är helt säkert faktiskt, ja, än att det möjligtvis är lite GPS-störningar. De har nog mindre påverkan på den amerikanska monetärfunktionerna. Så mycket för sarkasmer och sidor med andra ord. Ja, det gick, det gick sådär. Så vi fortsätter på den gamla vedertagna vägen med Expressen här nyss. Stjärnagenten styr i svensk fotboll med gängmännen. Det verkar vara korruption, alltså sammanfattningsvis. Va? I, ja. I Sverige? Inom idrotten? Nej då. Jo då <laughs> menar jag. Ja. Förbundet reagerar efter avslöjandet. Inte förvånade. Nej, det, det kan man väl tänka sig. Det kan man. Och, och Hur länge har ni inte varit förvånade? Ja, alltid kanske. <laughs> Skulle, så, va? Ja. Och den här Källström, det är väl han Kim Källström som är fotbollsspelare, heter den enda jag kan som heter Källström. Ska jag väl tillägga. Jag, Mikro, jag min... ja, nej nej Jag skäms för att jag gör det också men i alla fall. Ja, ja, ja. Han är in... han... Det finns stora pengar säger han. Ja, ja faktiskt alltså. finns Det Finns stora pengar i spel och dobbel? Det var som oh, fan. Ja. Det är nog ja. själva grejen i det där på något vis. Mm. Mm. Och eftersom vi är inne på vårt, ja, jag, ska, jag, ska, det, det, jag kan säga, mest populära tema och då faktiskt, så dryper sarkasmen bara. Det, det menar jag inte alls. Men för att och liksom ge mig en sån jävla fet örfil så jag håller på att storkna, liksom, så tror det, eller ej, alltså när jag står upp Sundsvalls tidning och konstaterar, pengarna i fokus. I ny satsning, Sundsvalls tidningssatsning. I en ny artikelserie tittar Sundsvalls tidning närmare på ett av samhällets största frågor. Pengarna, häng med alltså. Och I den här serien artiklar tittar Sundsvalls tidning närmare på en av samhällets största frågor, pengarna. Vilka har mest pengar och vad jobbar de med? Hur får du dina pengar att växa? Hur mycket bör du ha på sparkontot? Hur mycket ska dina barn eller barnbarn få av dig? Det är några av de frågorna som besvaras. Ja hur och så man, ja. den frågan är. Ja, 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 den kom, jag vet inte. En enda fråga. Ja, visst, ja. Vad är pengar ja, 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 visst. Och, och hur många vågar faktiskt prata om sin inkomst offentligt? I, I vår stora enkät avslöjar människor i Medelpad vad de sysselsätter sig med och hur mycket de tjänar. Ja, det verkar vara mycket tab tabun kring det där, va? Konstigt. Ja. ja, det verkar liksom... Kan någon ha byggt in det där? Kan det vara på något annat sätt än inbyggt? Men... Nej det kan inte det. Nej, det kan inte och det. Återigen, jag känner det som att här kastar de en handske då nästan. alltså. För jag vet ju de gånger jag har varit i Sundsvall och haft föreläsningar och det är några stycken alltså. Så ja, det har väl inte varit så där jävla populärt från medial sida med Katarina Wikström och det här. Hon har inte hurrat varje gång. De nej, det har hon de inte gjort. Nej. Det är inte en enda gång. Nej, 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 nej. Mm, nej. Men, mm. men vem vet, alltså, när det här kommer, det är som en liten... Ja, inte... Bl blandning av uppmaning och anmaning, liksom. Ja... Mm. Ah. kom, an, kom an, liksom. Ja, visst. Då. I dare you. Ah, how dare I? How nej, is... I dare you, Ja. Ah, ah, ah. I dare you. Ah. Och, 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 ja, visst. Däremot om du svarar då blir det How dare you. Ja. Okej okay, då. Ja. Vi kan ta det så också. Mm. Nej, jag, jag tror nog att det, någonstans i det här så måste det faktiskt. Ja, det måste till lite upplysning i sammanhanget här sammanhangen Det där verkar inte folk vilja ta till sig. Nej. Mm. Och det, det, det kan man väl säga så här. Det år Och slänga in den brandfacklan i kärnan så att säga. Mm. Och, och när de kommer på då liksom att... det nästet. Ja. Det, det är som att slänga in en magnesiumfackla mi, i, mitt i centrum på Getingboet liksom. <laughs> Lite så. Ja. Uh -huh. Vi får la se vad det är för delat projekt nu de har satt igång då. Förmodligen? Ja, jo, jo, visst. Ja, ja visst. Men det ska bli ja. Spännande. Och får man kommentera som trogen läsare tror jag? Eller? Jo, men det tror jag man måste få. Mm. Eller jag vet ju inte det, men det brukar ju vara lite sådär. Men, men ja, det är, väl, det är väl dags att ta till sig nu för ja, själva epicentrum för dumheterna här alltså. Mm. Annars är allt som vanligt förstår du och, och det är ju det här med och Men varför ljuger de här? Och kom nu, nu måste de åka dit och, och nu kommer det att hända och, och äntligen... Och, det, det är liksom... Den exponering som pågår nu är inte för att folk ska åka dit och grejer och bli frihetsberövade och så. Nej, det är det inte. Det är för att den här befolkningen ska börja fatta någonting. Det är alltså det, den exponering som pågår nu är till för att de här inte ska åka dit kan man ja. säga. Och att människor ska förstå att det här systemet är inte byggt för att de här ska åka dit. De ska det är inte De system... ska åka dit för att människor ska resa sig upp och se till att de åker dit för det är upp till oss. Ja. De kommer inte att fälla sig själva. Nej, tänka är sig, det är det inte det konstigt? Det, det är, är inte konstigt. Och, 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 och Det är ju det som gör att man inte kan läsa den här innehållsförteckningen direkt då tala om, så här är det. Därför att folk har inget begrepp, de kan inte koppla in, de kan inte korstabulera. Så att de får en bild av vad det här egentligen är. Att systemet är inte till för att gynna befolkningen. Det är att gynna ett fåtal. på allt systemet, fler människor. Ja, ja. Det ska gynna allt färre på allt fler människors bekostnad. Det är liksom inget annat. har aldrig varit till för alla bästa, allas bästa. Aldrig, aldrig, aldrig. aldrig. Någonsin ens alltså. Och så. sitta här och förvänta sig att det ska göra det nu. Att det löste sig så, så här själv. Jag, ja. jag, jag kör bara vidare med det jag har gjort innan så fixar någon annan det. Nä. Nej, inte den här gången. Nej, och, och dessutom är det ju så här. Faktiskt att de här, den här korrumperade strukturen. Om vi tar till exempel. Nato. Mm. Om vi tar till exempel EU. Om vi tar till exempel Israel. Om vi tar till exempel svenska rättssystemet. Då är ju det liksom, det är ju som där paraplyer Men där under, där är det liksom, där har man lätt in syra istället som droppar ner på dem som står under paraplyet och tror att de är skyddade från regnet. Ja. Och det är de, men som sagt bara de får syra på sig istället. Ja, så är det alltså. Men mm. med det sagt också, så om man ska vara lite fräckt och, och säga lite för mycket då som man får på skallen för då, brukar man få när man gör så här. Det, det är ju det att samtidigt har man ju liksom en struktur på något vis, det är bara själva eh, delarna i strukturen, de har inte alla, riktigt alla kuggar som alla tror på, alla kugghjulen. Det finns glappfunktioner däremellan. Ja. Och, och det innebär ju liksom att men då kan man ju sätta lite liten kugghjul som fungerar istället. Man kan använda de här paraplyorganisationerna till, men då måste man ju så att säga kapa dem inifrån. Men en förutsättning för att lyckas med den här manövern då, det är ju att man har så att säga toppfunktionen i herrans tukt och förmaning. Annars kommer det inte att fungera. Annars skiter vi i musiken. Big mm. Så är det alltså. Och det här är ju en sån sak som så när man fattar det så förstår man också att det, då måste man ju kontrollera den här bra länge. För det här är ju ett rätt långvarigt projekt uppenbarligen. Mm, mm, mm. Så är det. Så är det garanterat. Mm. Jaha, hur som helst, det här är allt som vanligt då. Och nu, jag skriver så här då, då allt är som vanligt i sin fulla ordning. Eh, ja vanligt fullt i sin ordning. Alltså. Men, men det är dags att fler förstår nu att det inte finns någon slags skydd i systemet mot den här typen av beteende. Det mm. går alltså inte att tala om att den här, vi gör det här därför att, vi gör det här därför att, vi gör det här därför att. För de förstår inte vad fan har det med någonting att göra. Liksom? Du, man måste förstå mycket, mycket större del av verkligheten för att kunna. Man måste förstå många sig. fler detaljer för att det ska ja. bilda en helhetsbild. Ja, men Aha, jag syns så. Det och det är ju då ja. att förstå de här detaljerna utan låt dem stå i vägen för. Ja och eh, Anna Kinberg Batra hon är ångefull i alla fall står det här. Ja, över att, hur, hur hon skött då den här rekryteringen av två medarbetare som också varit hennes vänner. Det, här, det blev inte bra säger hon till TV4. Nej, fast det blev ju det ganska bra. Ha... Jag tycker hon ska ha en KU-prick. Ja, det kan hon de få en av mig också. Så, så. Prick, prick. Ja, ja då är det klart. Ja, lika betydelsefullt som en KU-prick var det nämligen. Ja, Aftonbladet har avslöjat hur den tidigare moderatledaren Anna Panna har tagit in två, ja, eh, sina vänner till toppjobb på Länsstyrelsen i Stockholm och, och, och lite utveckling av det då. Men, men eh, Ja, det är ingen hemlighet att jag visste vilka de här personerna var sedan tidigare, men eh, ja, och att de var högt kvalificerade för de uppgifter som de hjälper oss att lösa. Men det ska inte behöva ifrågasättas hur det har gått till. Det eh, har det gjort nu och, och det tänker jag inte upprepa, säger Hanna Kinberg Batra och därmed är sak, eh, saken ur världen alltså. Eh, I efterhand är hon naturligtvis ångerfull och tror att myndigheterna skadats av hanteringen. Och det är klart att jag i efterhand tycker att det här blev inte bra, men eh, det väcker frågor om hur vi jobbar, hur jag jobbar och, och ja, och samtidigt rapporterar Dagens Nyheter att myndighetens näst högsta chef, länsöverdirektör Åsa Ryding köps ut enligt en överenskommelse mm. undertecknad 27 mars. Ryding arbetsbefrias fram tills dess att hennes anställning formellt upphör den 31 oktober. Hon får 2,2 miljoner för det här besväret då alltså. Mm. Mm. Man, kan ju säga, man kan ju säga så här att det, det här var nog upplagt för att bli just precis som det blev tror jag. Just nu så är det nog så ja. Ja faktiskt. Det är inte riktigt som när Mona salin Får, Får löpa det... gatlopp för en toblerone? Nej. Ja, nej, nej, nej. Det är inte riktigt samma. Nej inte riktigt samma. Här är Men det är det, nu är det henne jag kommer att tänka på när den här... Ja, den här ja, ja visst. och på tal om det här med, med EU då, det är ju lite lattjo faktiskt måste jag säga. och eh, Ja, det, det känns lite grann som att eh, det här gamla, eh, ja, kolonialväldestiderna och stormaktstiden verkar komma Tillbaka på något märkligt vis. Alltså. För, för trots allt är det ju så här vad som hände där med, med stor, eh, centralbankernas inrättande och nationalstaternas uppförande. Det var ju någonting som sjönk ner under jorden på något vis. Det bara försvann, men fanns kvar. Fast det syntes inte liksom. Inte på sådana vis. Mm. Och, och, ja Det var ju slavhandel och allt möjligt sånt där som man höll på med på den tiden. Och det verkar ju, verkar ju liksom inte ha upphört någon gång. Och, men nu verkar det kunna bli så lite konstigt därför att eh, det är asyldrama i EU-parlamentet alltså. Själva toppfästet på paraplyt verkar liksom det verkar bli stökigt där och naturligtvis i, i sådana här sammanhang så kan man väl gå tillbaka då till 1815 14 15 års kongress i Wien och, och konstatera vad som händer där med San Marina, Sverige och Schweiz till exempel. Mm. Ja, till exempel. Ja, till exempel. Ja. Ja. ja, det kan man till exempel göra. Ja, mm. och, och då står det så här nu i, i, i om det var Dagens Nyheter så och svenskan och då står det så här att ska EU få en gemensam migrationspolitik på plats efter grälande i nästan tio års tid och eh, spänningen är påtaglig med hårt motstånd från både höger och vänster inför kvällens omröstningar i EU-parlamentet. Då kan man inte ens upprätthålla, om vi säger så, sina egna gränser. Då kan man väl säga så här att de eh, konstitutionen i varje land bygger på den geografiska ytan, då kan man säga att man har man någon form av grundläggande problem. Så kan man säga. Ingen oh. geografisk yta, har man. Men då kan man ju vända på det och säga så här att då kanske det är finess att varje sådan region inom den där ytan då har en konstitutionell grund som går att översätta till de andra. Det skulle i alla fall förhindra då att enskilda intressen kommer på idén att försöka manipulera systemet genom att skaffa sig eh, ja, ett eget, kanske neutralt land och min egen rättsordning, ett eget rättssystem som inte medger eh, straffpåföljder för ja, enskilda intressen som utnyttjar den här skillnaden mm. i rättsordning alltså. Så skulle ju någon kunna göra kanske. Ja lite grann alltså. Mm. Vi, öppnar, vi öppnar för att, den, den grejen som vi har, har möjlighet. Mm. Vi, vi håller öppet att någon tänkte på det. Ja, för, för så här nu då med facit i då måste man väl ändå säga så här att, ja men vi vill ju inte låta någon annan, vi vill ju inte, men allvarligt talat har vi förtjänat någonting annat än, vad ska vi kalla det för, diktat om hur den internationella rättsordningen ska fungera och att vårt rättssystem ska vara anpassat till det om vi ska vara med i internationella sammanhang. Om mm. vi, vi har, och... har vi förtjänat någonting annat än att ja, ett rätt så långvarigt fögderi helt enkelt? Ja nej Jag önskar jag kunde säga nej, det har vi fan inte gjort. Står vi inte där Men... vi står skulle jag säga. Jo, det gör vi alltså. Det är hög, nu, ja, och det här är tydligen väldigt viktigt nu för spänningen är påtaglig med hårt motstånd både från höger och vänster vinge på samma fågel inför kvällens omröstningar i EU-parlamentet. Stödet alltså, från ut sin egen kropp nu som de ja, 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 precis. De ligger och ruvar i nästet liksom. Ja, stöder från konservativa och, och liberaler och socialdemokrater i mitten borde egentligen räcka för att säga ja till de tio lagförslag som ingår i EUs omtalade asyl och migrationspakt. De flesta förstår att om vi har en gemensam yttre gräns så har vi också behov av en mer eh, i mer gemensam migrationspolitik. Ja, vi får ju bestämma oss någonstans i det här. Nu har vi en historisk möjlighet att leverera, sa den svenska ledamoten Thomas Tobé, moderat, som har varit ansvarig i parlamentets hantering av de tyngsta delarna på en pressträff igår. Men det är ingenting är givet och med bara två månader kvar till EU-valet är osäkerheten stor när ledamöterna ska välja vilken sida de står på. Motståndet kommer från flera olika håll. Här finns ytterhögerpartier som vill se ännu hårdare tag vid gränserna och motsätter sig gemensamma eu utgärder Men då måste man kanske tänka så här, hur farligt är det här trycket egentligen? Då? Det här migrationstrycket. Mm. Är inte de här migrationsrörelserna som drabbar Europa, är inte de hänförliga till konflikter på olika platser på jorden? Som i sin tur då har initierats <gör> av de här globalistintressena. Jo, det är väl så det är det. sådana resonemang man alltid saknar i de här kretsarna. Ja, konstigt nog. Ja, men men det, Nä, kan, man... det kanske han Dan Emanuel eh, har någonting att säga om då? Om man inte vill prata om monetärmekaniken. Han kan ju alltid fråga över Greta annars. Eller också kan du och han prata om det själsliga. Det hade varit <laughs> intressant. I ja. så fall av det kan jag gå med på, men då vill jag att han ligger still och blir tatuerad av mig också. Ja, jag vet inte om jag skulle palla det, jo, det skulle jag naturligtvis palla, men då skulle jag vara tvungen att påtala att han var väldigt värdelöst svag också. Han kan gå där med sina jävla pajasmuskler. Liksom. Ja. Ja, det, det, det kan ju inte jag göra. Är det så att han vill ha stryka stryk? Han är, så, än vad jag är jag har svårt att tro. Ja. Det är rent fysiskt, det tror jag, för han väger mycket mer. Det kan han en omkull när han sätter sig. Ja. På sig så han ja, han välter av sig själv alltså. <laughs> ja, de flesta förstår, eller flesta förstår det här med att vi har en med, med gemensam yttre gräns. Så att det är något mystiskt med det här helt enkelt. Och det här är lite säcken som vanligt. Den här... Mm -hmm. Sådär alltså. Hemliga ja. säcken. Ja, jättekonstigt alltså. Mm. Och... och... Och Det finns partier till vänster och mitten som istället oroar sig för att reglerna blir för hårda med tuffa förhållanden för asylsökande i gränsförvar. Jag vet inte om problemet på något sätt är så här att Europa har en inre marknad som man vanligtvis kallar för. Den är magisk helt enkelt. Alltså, den betyder så mycket som det inte är Men då är det väl bara att påtala för den här afrikanska staten där de här migrationerna skulle komma om de ens skulle fortsätta, vilket de inte skulle göra. så Då är det väl bara att påtala. Ni, ni säljer ingenting hit överhuvudtaget. Mm. Inte något. Mm. Med mindre än att ni anpassar er till schyssta förhållanden på hemmaplan. Mm. Det, det är liksom inte svårare än så. Men jag tror problemet är att det är ju enskilda intressen som står för den här försäljningen nu då. Mm. Mm. Och då kan det inte bli så. Mm. Ja, och ja, som sagt, det, det, det finns också mittenledamöter som är ute, mest är ute för att markera opposition med sina respektive ledare på hemmaplan som ställt upp bakom pakten som franske presidenten Makaronen. Ja, om det skulle finnas en majoritet mot de tyngsta delarna, som exempelvis kontrollsystemen vid gränserna och hur asylsökande ska skiljas från migranter, kastas hela paketet in i osäkerhet och skjuts på framtiden. Ja, det kan man väl säga. Det är kanske inte läge för det, men det vore ju bra om det blev läge. För fortfarande är det så att det måste ju finnas kontrollzoner för olika saker. Alltså. Oh. Det, det fungerar hur, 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 hur inte annars. Hur mycket man än tycker illa om det... så Det, det mm. finns ett behov. Ja, det kom, alltså, det kommer ofrånkomligt komma till att eh, ja, legoknäktarnas ljuva sommar kommer att annars. Om man då kan röra personal och, och individer hur mycket som helst Då kommer man kunna korrumpera människor då kommer man kunna mobilisera miliser för att stö, stöka till det. Man ska helt enkelt inte tro att alla blir snälla. Vänner. Nej, man ska Nej, nog inte det. Det är fan, alltså. mm. tror dumt det. Ja, och, och framförallt anses det gynna ytterhögern som tros kunna växa ytterligare efter EU-valet i början av juni och i så fall hoppas få vara med och driva fram en ännu hårdare politik efter valet. Och jag, jag, jag är inte så säker på att det är, är rätt modus operandi. Alltså jag tror nog vi ska mm. nog försöka sätta P för den verksamhet som skapar de här problemen. Exakt så. Ja. Har du problem med flyktingar, se till och låt bli att skapa dem för helvete. Ja. Jag menar det är Ja men det kan man ju tycka sådär. Och, och, ja, det kan och det här ska debatteras idag. Och många tycker det här är onödigt trams. Och jag säger så här. Ja det är lika onödigt trams som monetärmekanik. Me, mo, monetärmekaniken är berörande ekonomi alltså. Det är precis lika tramsigt. Det är onödigt trams för de som förstår. Men så länge det tillräckligt många förstår så är det ett nödvändigt trams. Mm. Tyvärr. Ja, men det är och en plåga. Det, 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 det kan framstå som onödigt trams för de som inte förstår. Ja Mm. Absolut. Ja. En kvarts miljard i dagens juridik då till myndigheter som arbetar mot den kriminella ekonomin. Alltså. Ja, och, och det här är tio myndigheter till 25 miljoner kronor alltså på, på, till varje myndighet. Det känns ju i sammanhanget som när det handlar om jättemånga miljarder. Det verkar liksom jättekonstigt också då. Mm. Faktiskt. Ja, den kriminella ekonomin måste strypas och kräver en kraftsamling från hela samhället. Ja. Och de tycker alltså att vi ska stoppa hela det ekonomiska valutafinansiella systemet. Mm. Jag vet inte. Det är kriminellt rätt av bara. finns det att säga? Och då, då är vi tillbaka till det igen. Den som fattar det, fattar, mm. det. Och, fattar det, det... Några, några passager i den här artikeln är naturligtvis att det är en kraftsamling från hela samhället som krävs och nu tar vi ytterligare kliv framåt med att investera i ingenting för att folk ska fatta att tio myndigheter som ska dela på en kraft. det är tio, eller 25 eller miljoner per styck alltså. Och det räcker fan inte till semesterersättningen knappt alltså. Och, och... Vi behöver stärka säkerheten för tulltjänstemännen som idag arbetar mycket utsatta, potentiellt livsfarliga situationer. Att stoppa in och utförsel av olagliga varor och stöldgods är en viktig del av vårt arbete mot de kriminella gängen, säger ekonomisk-politiska talespersonen Oscar Sjöstedt från Sverigedemokraterna. Och jag vet inte, för att värna om förtroendet för den offentliga förvaltningen krävs, att, krävs det hårda tak mot den organiserade brott, brott brottsligheten. Ingen jävla undfallenhet alltså mot eh, manschett eh, brottslingar alltså. Eh, och kriminella organisationers verksamhet blir allt mer avancerad. Den har varit tillräckligt avancerad för att myndigheterna ska skita i det, höll jag på att säga, men så är det ju inte. Den har varit mest avancerad hela tiden. Ja, och nu vidtar vi ytterligare åtgärder för att bekämpa den kriminella ekonomin, säger civilminister Erik Slottner. De här, ja, Ja, vad ska man säga? Mm. De här förtroendevalda som dyker upp här, jag tycker de byter namn väldigt ofta också. <laughs> det är möjligt. År, <laughs> ja. inte ens ihåg namn. Alltså de, de där namnen försvinner i samma stund som ja. är. Mm. Arbetslivskriminaliteten är en inkomstkälla för den kriminella ekonomin. Och vad beror det här på tror du egentligen? Går det ens i den här ekonomin, när allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad, att minska kriminaliteten med tid? Folk ju om, nu det är mest att, ja. om nu det mest grundläggande systemet för hela samhällsbygget är kriminellt i sig själv, vad fan kan det bli annars? Ändå? Ja, det. ja. ja. Det är, ju, det, är ju, det är ju helt otroligt att de inte har slått ihjäl varandra allihopa nu. Ja faktiskt alltså. Ja, lite grann så. Ja. Och det, det visar väl då på att när människan är nog ganska och tull, är, vet du vad? Lätt lurad, men bra mm. ändå. I Tulltjänstemännen ska kunna bära vapen vid fler tillfällen idag. Äh, jag, jag vet inte egentligen alltså. Jag, jag tror fortfarande på det här med gendarmeri <tmut> och är det så att man ska ha att göra tillslag, Jag kallar man väl dit <tren TVs> Gendarmeriet då då. Mm. Och, och ställer upp liksom eh, den, en, en kinetisk verksamhet som ja, i alla fall är inte inbjudande till våld alltså. Jag tror inte alls vi ska ha massa olika myndigheter som har rätt att bära vapen. Nej, nej, jag vet, nej, jag det nej. Det. Ja, jag tror att det är bra med en. Ja, det, det, det räcker så. Alltså, jag har två då, kanske en ordningsmakt och en militär då. Ja, varför har vi inte dem i samma som gendarmeri alltså? Ordningsmakten och militären ja, är en De är kan en. gå ihop ja. Med en. Med, med en polisiär enhet men då, och en... Ja, men, då, ja. men då skriker folk militärdiktatur. Vet du. Jo men de får... Folkbildningsprojekt, jag, tror, jag tror att folkbildningsprojektet faktiskt har tagit syfte eller sikte på just det här med till exempel att ja men det funkade ju bra i Iran liksom. och och sen lyckades man växla upp det där till att bli något jättekorrumperat istället. Men från början funkar det bara för att få ordning på det, så har det alltid mm, varit. Alltså. Bra sätt att få ordning på saker och ting. Frågan är vilka som håller i taktbinden och vilken ordning de sätter. Väl som... men, men kan vi säga så här, det, det, det nationella gendarmeriet borde ju naturligtvis i ganska stor omfattning stå under internationell översyn. Mm. Yes. Det borde, borde vara grejen alltså. Och se till att tillämpningarna av de här reglerna faktiskt efterlevs. Det tror jag vore bra grej. Ja, Ökade kontroller, Skatteverket, Försäkringskassan, Inspektionen för vård och omsorg, Kronofogdemyndigheten och Arbetsmiljöverket får medel för fler utredare, oberoende utredare naturligtvis. Stärkt tillsyn mot bidragsfusk, fler distansutmätningar och mer träffsäkra kontroller mot arbetslivskriminalitet och så vidare. Det finns en rad punkter så där. Och, och, ja. Det är nog ungefär med det där som är allt annat nu för tiden. Alltså. Jag tror att det där är, är, är någon som ska väcka tanken, men det här är ju värdelöst ju. Ja. Men därmed är det inte sagt att Tullverkets utveckling har varit värdelös, för det har den inte varit. Men där, man måste börja någonstans, eller man måste, måste säga, få lite stopp för gränsen åtminstone. Det är inte så att alla vet vilka, på vilka tider man ska åka om man ska slippa kontroller. Det duger inte alltså. För så har det varit alltså. Ja, ja, ja. Det... Ja till och med, i, såna, nej, ja, till och med i, i, i alkoholsammanhang höll jag på att säga, men nästan i alla fall. då. Ja. <laughs> det, det fanns vissa tider som var bättre än andra om man skulle åka i land med, med en svart sopsäck. <laughs> ja, ja, men det, ja, det, det vet, vet jag ingenting om. Nej, inte jag heller. Jag bara, hur då? Ja. Och, och nu är Jackie Arklöv i farten i den här alexander grejen och dessutom har den här advokaten Eriksson dykt upp i sammanhanget. Och, och, det där Johan och, och det brukar alltid betyda någonting alltså i, i sådana här mm. sammanhang. Det är lite grann som när han, eh, ja, Sam, per Samelsson Samuelsson dyker upp där. Du kommer ihåg alla Ja, det är inte så svårt att komma ihåg de bra advokaterna. Det är tämligen enkelt faktiskt. De är, mm. de är inte... In det in, de, de är en Det är ingen full hand alltså. <laughs> <laughs> nej. Ja. Jag får nog och, om Ja. Och, och det här är ju någonting som är speciellt att hovrätten säger nej till. Eh, ja, prövning då då. Mm. I det här. Och... och det verkar på något vis som man, man ty, anser att man har gjort rättegångsfel då från eh, Eriksons sida i det här. Alltså, de har, har då, hovrätten har åsidosatt sin utredningsskyldighet och därefter avslagit Arklövs ansökan om omvandling till tidsbestämt straff. Alltså. Och, och det finns därmed synliga skäl till prövning av överklagandet. Alltså, man har skitit i det där, utredningsskyldigheten. Och Det är ju det liksom som jag menar här innan då när vi pratar om det här med de här instanserna som ska få mer pengar. Så, så Man kanske ska ha en tillsyn över det här så att det inte går till just på det här viset. Men i det här fallet så måste man då driva det till någon form av EU-rätt. Men då har vi, ju, ja, där har vi sett också att det föregår, förgår, i alla fall någon slags nomineringar till det här. Och dessutom var det väl så att det var, gällde de här investeringsskyddsavtalen så visade sig att EU-rätten trumfade den här skiljedomstolen. Mm, ja, det kanske ska vara så att EU-rätten också ska trumfa i det här fallet, har de en utredningsskyldighet så har de väl det eller så har, så har de inte det menar ja. jag. Vad finns det och så har de det och inte uppfyllt det? Nej, Men då är det väl så. Vad ja. finns det då, då får man ju ta tag i det för så ska det inte vara. Så ska det inte vara nej och då kan man väl nej. säga så här att i, i det här fallet så misslyckas alltså ja, Högsta domstolen. Mm. Och det verkar ju precis som att den gamla goda tiden med Tullia från sydov där Björn från Sydows morsa, när hon utsåg varenda jävla domare på högre position i hela landet. Mm. Alltid. Det verkar att det sitter kvar i tapeten. Tänker alltså. mm, det är ju jättekonstigt. Fan det är sånt där tvättar du inte ut på en kvart vet du. Nej det ja. gör väl inte det. Hon, nej, nej. Re hon rekryterade ingen som inte passade in i mönstret helt enkelt. Så kan man säga troligtvis <laughs> En helt jävla i. Ja. Mm. Och om vi ska ta en sväng över till USA, vi tar det, det blir mycket USA sen också, så det, blir, ja, det här är ju lite speciellt alltså. Och, och Donald Trump Jr ställer en mycket retorisk fråga, kan någon förklara varför inte det är nyheter överallt alltså? Över landet just nu när det kommer fram då att... Äh, ja, Ashley, ja... Det är ju Ashley Bidens, Biden's dagbok där mm. ja, alltså. Där ja. liksom säger att hennes pappa som är Joe Biden och ja. duschar opassande med henne. Ja, var... Och, och den, här, den här damen då som hittade den här. Hon har alltså hittat den, hon har inte någonting. Mm. Det är helt utrett, helt klarlagt. Hon åker i fängelse nu. Ja. Och, och det innebär ju att den är ju äkta, alltså, För annars kan hon inte åka i fängelse. Så måste du ju vara. Ja. Men, och, och, och jag vet, jag läste det där när den kom då den här. Mm. Det, det är många år sedan nu. men, Ja, ja, det är en år hmm. oh, ja, ja, det, det, det. Ah, ah. det kan man väl säga var väl inte så jävla smickrande för Nej, mm. det var det inte. Mm. Men det det stod inte så mycket i svenska medier om det i alla fall. Det minns jag speciellt. Det gjorde det inte nej. Mm. Men å andra sidan, det gäller ju många. Men mm. Det har inte så mycket i svenska. Och nu kommer vi till en riktigt snygg jävla grej alltså. Och, och det handlar om den ryska utrikesministern Sergej Lavrov som utfärdar en varning till Nato. Han säger så här på svenska då. Lek inte med elden och skicka era soldater till Ukraina. Vi varnar er. Vad säger han för något egentligen? Han säger ju samma mm. som Medvedev med har sagt fast med lite snällare retorik. Ja. Skicka ni hit dem så tar vi livet av dem. Det är vad han säger. Ja, jag tror han säger så här. Lek inte med elden och skicka era soldater till Ukraina. Skicka dit dem nu för helvete. Mm. Ja, vilka är våra soldater som vi skickar dit? Ja det är folk, så, det är miliser. Det är inga reguljära grejer. Skicka era jävla legoknäktar bums annars kommer vi att hämta dem. Mm. Så kan man mm. absolut säga. Mm. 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 Tänk, det verkar vara så precis som med Colombia och Mexiko också, samma sak. Tänka sig att de rensar amerikanska fängelser nu. Ja tänk vad ja, dit, ja. Ja. Och När det kommer samtidigt som det här, vad menar de egentligen? De menar att de där människorna måste ju hanteras på något ja, sätt. Hur ska, de ska man hantera, ska, hur ska de, ska de, sprida, de har kontakt med varandra, de känner varandra nu jo. och vi har varit inne, med, vi har diskuterat det här förut, vad fan ska vi göra med sådana men går de någonsin att anpassa till ett normalt samhälle mm. eller ett samhälle som vi vill ha. Ett... Mm. Nej. Ja, helt enkelt. De får försöka om de kan ta sig an då. Ryssland med Kina i ryggen. Mm. Mm. Och klarar så de det, jag. ja då får de väl... Ja, klarar de det så klarar är det de det. Med den saken. <laughs> mm. Då kan man ju säga. Mm. Det kan man. Ja. Och han vet nog ungefär vilka som ligger bakom vad, tror jag. Det tror jag Ja. Och, och... konstigt det här alltså. Då, det här schweizerlandet som inte är ett land utan som är en liga, som Mammar Gaddafi sa. Och, och det, då, tänk, då, det största partiet i, i, i det här folkomröstningsbenägna landet då, som tror på demokrati eh, och som har majoritet i parlamentet. Eh, de har skickat en pressrelease på att de kräver då att landet drar sig ur Europarådet efter att eh, Europeiska ECHR då, då, Human Rights, då, Court of Human Rights, ja, har bestämt att Bern följer då inte eller gör inte tillräckligt för att motverka klimatförändringar. Det verkar ligga i linje med allt det här övriga, eller gör det inte ja det? Ja. Och det, det verkar väl bra kan man tänka sig. Alltså, alla som har nummerkonton i Schweiz kanske tycker det är lite dåligt då. Jag vet inte. Möjligt. Ja. Jag det... har inget så jag skiter i det så. Nej precis alltså. Och Vera, eller Vera höll jag på men Greta hon blev ju jätteglad för det här då liksom. Ja. Faktiskt är, är speciellt. Mm. Greta är alltid glad. Ja, jag vet inte. Konstigt. Mycket, mycket konstigt. Mm. Eh, vad ska vi säga? Ja, eh, ja, Russia gate about seizing power as much as stopping Trump. En eh, ja, en Balkanjournalist Nevoisa Malik håller en drapa om att eh, ja, vad ska man säga? Russia Gate var alltså ja, förtexten till, det startade hela liksom, det här med att ondgöra ja, sig över, eller så att säga, illegitimera, eller det Donald Trump som president ja. och, och så vidare. Men det här har ju hela tiden varit ett folkbildningsprojekt. Så. Och, och, och Det här passerar ju liksom lite grann, det går inte, ja, han, han sammanfattar så här beslutet alltså att eh, ja, Människor frågar sig nu, hur, hur är det möjligt att ge, att ge vapen till Ukraina? Eh, skapa fred och demokrati? Hur går det till exakt? Liksom? Och, och ja och ingen vill svara på den frågan i etablissemanget. Hur exakt det fungerar? Mm. Att Ryssland måste besegra säger man i Sverige. Oh, jag det säger man. Ja, jag det, det vet inte. Jag om det är sådär det, Och det, det är väl främst mm. militärt de avser här nu då? Ja. ja, så att vi kan plundra dem ekonomiskt sen. Alltså. Men det är... Ja, det, det är väl också... Va, va, va. Sen när Ryssland är besegrat, vad ska vi göra med dem? Vad är tanken? Mm. Ska, de bli västerländska ska, vi, ska vi bibringa dem västerländsk demokrati och fredsdemokratiutveckling mm. eller vad? Eftersom det är så himla mycket bättre. Ja. Det är därför de har råd att fortsätta kriga och väst inte. Just det, sa ja. Precis som... Mm. Därför att de är så jävla mycket sämre. Ja. Ja. <laughs> ja. Och amerikanska kyrkogårdar är fulla av gravar med amerikanska legoknektar som dog i Ukraina. Tänka sig, det. Och, och, och alla de här människorna som har kämpat tappert i andra krig som i och för sig också kanske inte nödvändigtvis har varit lika ädelt syftande som... Var... Det, alltså... Men de har ändå varit mer reguljära om man säger ja, så. Ja precis alltså. Men nu, nu spricker det här så nu kan man ju tycka att det är väl magstarkt då att legoknäktarna får ligga på... Det är nog jävligt många som ja. tycker ja, att ja, det där ja. är riktigt Och det, är man, man kan väl säga så här, det här är väl ungefär som peddo i de militära sammanhang. Faktiskt. Alltså det blir en jävla reaktion så fort det kommer peddogrejer. grejer Det, det blir känslosyrt. Här blir det garanterat... Mm. Alltså, ja, jag, jag kan ju bara säga som, Hade jag haft familjemedlemmar som låg på det som krigshjältar och dött i krig och så kommer det sådana och ska ligga där jämte. Jag har blivit skogstokig. Mm, ja, det det hade precis, jag blivit. Det, det är precis det jag menar alltså. Ja. Så är det liksom. Så mm. är det bara. Ja. Och, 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 och det förstår man ju utan... Ja. Som, jag, du har sagt det för jag inga militära kopplingar, ja, men och, det är det inte svårt att förstå. Och ja, Sputnik talar bara resolut om att en här och är alltså ja, nedgrävd på Arlington National Cemetery nära Washington då, och den mest berömda ja, sån här kyrkogården i USA. Där då politiker, astronauter och till och med presidenter inkluderade John F Kennedy är, är begravda. Och det är, man kan ju tycka liksom... Jag tror Ken uh, att få ligga jämte Legoknektar. Är... Ja, precis alltså. Och, och det är ju... Ja, vad ska man säga egentligen? Den biter, kan man säga. Det biter ja. Det är nog syftet bakom det där också. Så skulle det kunna vara också. Jag tror inte det är bara som lägger ut det Nej, det tror inte jag heller faktiskt. Nej. Indien då säkerställer den andra hamnen. Ja. I Myanmar. Myanmar ja. mm. Och det är ju liksom bara tvärs över, över vattnet för dem. Det är ju bengalska bu bukten. Ja. Ja det där är lite spännande. Det där Fantomen höll till va? Någonstans? Ja, bengaliska riken. Ja. Så sägs det. Så oh. sägs det ju. <laughs> <laughs> Bland Singpirater och ja. allsköns... Vad, <laughs> ja, vad fan gjorde han där liksom? Det luktar kolonialism. Myanmar och Indien, alltså, jag kommer ju direkt att, att tänka på den gamla knallkanden i Kina och grejer och sånt här och hej och, och, och. Ja, Men jag kommer inte det att det tänka för... på Fantomen, det är jätteviktigt det också. Ja men det får du göra. <laughs> <laughs> men jag skulle vidare till Taiwan. faktiskt ja. för Det visade sig tydligen att han som drog till Taiwan och satte upp det som är där då. Det var jordens största knarkhandlare. Säger det största knarkhandlare. du det, det säger du det. Jaha. Mm. Ja, ja. Så ja, där har du grunden. Det var dit de drog. Jaha. För jag Etablera kommunismen i Kina och då, det där knarkeriet fick de ju lägga ner och det gjorde de också då. Ja. Jag drog till Jaha ja, det, var det var värst. Jag. Ja jag har inte kikat så mycket vidare på ordet, men... Jaha, ja. och det men... Det, det var ju de länkarna i chatten igår där som jag skickade vet du. Mm. Jo, jag har mm. en aning om ungefär vad du pratar om sådär så det är inte så... Jag måste tänka på dramaturgin jag vet Ah, <laughs> men Det var ju en dam da eh, som har någonting som heter Culloness Corner mm. Hon pratar väldigt mycket då om framförallt Operation Gladio då mm, Stägga handrörelser mm, och sånt mm, Och, sånt mm. liksom. och eh, hon var väldigt intressant att lyssna på ja. Mycket detaljer och historia liksom ja. mm. En liten paus ut Ja, sådär Jaha, och Kinas ja, permanente representant vid FN då, Dai Bin. Och ja, handlingar och ord från Amerikas förenta stater är ja, inkompatibla. Inkompliga. ja, och Inkompatibla på svenska också, mm. med deras status som permanent medlem av säkerhetsrådet. De är en blasfemi mot de här plikterna som medlem av säkerhetsrådet och de underminerar gravt den här auktoriteten och förtroendet hos dem själva. Mm. Ja, vad ska man säga? Nej, jag, jag håller med. Ja, det, det verkar precis som att Kina ställer sig upp nu lite grann. Det ja, kan man ja. säga. Det verkar som draken har vaknat den Ja, och, och då kommer då den, den ryska, ja, utländska underrättelsetjänsten in på banan här och vi kan livligt föreställa oss så här att amerikanska ja, företag har börjat rekrytera representanter från den mexikanska och colombianska maffian eller drogkartellerna för att mm. eh, göra tjänst då i Ja, de som de sitter i fängelse alltså. Och, och tjänstgöra då i den här ukrainska konflikten på Kievs sida. Och, och det är väl lite grann i linje med vad Lavrov säger att eh, man, det gör man ju i USA såklart. Alltså, man låter ju de här amerikanska mm. ja, ja, gangster, gangsterligorna då. Mm. Ja, man låter dem ta värvning helt enkelt i ja, Kiev. Ja, ja. Det kommer man göra. Och, och det innebär ju per definition då att de ska kvarstanna på platsen dit de kommer. Det är inte så mycket annat. Och de, de, men de, de får ju ändå valet att göra det frivilligt. Ja, jag så svårt är det jag, jag förmodar att de flesta sitter där, jag kanske för livet. Ja, i alla fall på rätt långa fängelsestraff ja, i, i de där, där sammanhangen. Det kan man nog gissa. Inte så mycket. Så större. de är nog inte helt oövna. Ja. På. Det inte och, och första batchen av de här busarna då är planerade att sättas in i krigszonen Sommar. då, i till sommaren då. Och, och ja, och det här kommer att bestå av ett hund, flera hundra mexikaner och colombianer. Alltså jag skulle säga att det här är helt givet att det här är vad det är och det är vad det, är, inte kanske först låter som, men vad det låter som när man funderar lite på det. Hur ska man bli av med alla de här stora kriminella strukturerna på allvar? Mm. Hur slår man sönder dem? Hur, hur gör man liksom? De där kommer ju och inte igen. lägga sig ner och dö och erkänna att de är varit så. Det kommer, Nej, och, ju, det kommer och alla det andra så... lägga, få lägga sig ner och dö istället. Ja, visst, för då har ju problemet. om det kan du aldrig anpassa till ett samhälle som ska leva i fred. Det är Nej, det är ju det. Så de måste hanteras? Ja. Och jag menar, vad fan har de inlåsta till de dör liksom? Det är, alltså, det är lika dumt att tro att de här människorna kommer att ta reson eftersom de har levt som de har levt så länge mm. på det sättet alltså. Ja, det, det, det finns inte. Det är lika dumt som att tro att alla blir snälla över en natt bara man talar om hur det är. Mm. Det kommer liksom inte att hända och det är ändå inte så att de inte har givits valmöjligheten att byta väg. Det har de faktiskt fått möjlighet att göra. Så, så, så det är lite vad det är. Men förr eller senare måste man fatta ett beslut om att nu måste vi gå vidare i det här. Alltså. Mm. Och Då kan man säga så att när han uppmanar Sverige att lämna över legoknäckarna, annars kommer vi att hämta dem. Och det här är vad den ryska utrikesunderrättelsetjänsten anför angående colombianer och mexikaner. Ja, då, då får man vara lite trög i skallen om man inte tror att det där är liksom samordnat. Ja, lite trög ja. Ja. Och ja, Artemi Lebedev han uttrycker sig om västerländsk västerländskt hy hyckleri, alltså angående vad som händer i Israel. Och där är det jättekonstigt, för där, eh, ja, där funkar liksom alla grejer, alla Mastercard och, och, och ja, Apple Pay kanske slutade eller McDonalds slog igen eller whatever. Men ingenting verkar hända där i allt det här fruktansvärda kriget som är över hela världen och hela världen engagerar sig. Mm. Ja, det kanske är lite, man tycker det verkar liksom orättvist på något vis mot de här människorna som dör och lider i Ukraina till exempel. Ja. Mm. Det är ju konstigt alltså. Mycket, mycket konstigt är det. Där. Mm. Jaha och det verkar som om Flightradar, eller ja, Flightradar då, säger att det är någon form av truppsamling i, ja, jag vet inte. Konstigt. Ja. Från västra Ryssland. De ja. Nej, det är ju märkligt. Man samlar ihop sig där på något vis. Det verkar precis som man skulle kunna vara så att den eh, skandinaviska teatern. Ja, man vet ju inte. Det gör man inte. Vet Men man kan ju alltid fundera. Ja. Mm. Det, kan ta, man det kan man ja, alltid göra. Ja. Göra sannolikhetsberäkningar. Ja. Mm. ja, det är speciellt. Ja Och Nato behöver inte så många ja, slag i ansiktet. Ja. ja, de behöver mer realism helt enkelt. Mm. Och Times går ut med att, eller dunkar i ryggen står det faktiskt där i rubriken. Ja Eh, den här tog ett språk emellan översättningen. Det ser jag definitivt att ni gjorde. Eh, och det var inte svenska eller något annat sådär. Det var mer, nog mer ryskt tror jag faktiskt. Ja, inga dunkar i ryggen i alla fall och mer realism och som bild på ja, Stoltenberg och selle eh, liksom. mm. Jag vet inte vad man ska säga alltså. Nej man kan bara säga att media sjunger för full hals om nu, nu och förbereder ja. folk på att ja. det, det så sig i Ukraina. Och, och ja, ka säga. kalkylen och, om att ja, bland de här NATO-medlemmarna man skulle kunna slå, slå Ryssland militärt och... I, i en militär konflikt. Det, det har ingenting med verkligheten att göra, säger man här och, eh, i, i Times. Alltså. Och, och Europa mm. och Amerikas Förenta Stater, eh, de underskattar Moskvas möjlighet eller kapacitet men, och överskattar mm. sina egna eh, dito. Och som sagt, det, det är ju... Ja. Det här är, är som liksom lite det börjar bli lite skrattretande för... Ja. Det är som Hasse Härma som skriver här. Tror knappast det går bättre längre på det Nä, nej, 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 det gör ju inte det alltså. <laughs> Nej, det är för jävligt. jag menar som sagt det, ja, media här nu. Och nu, nu, alltså. ja, och nu, nu försöker då -media, media snabbt berätta för folk att det är kört. Ja. Ryssland har förlorat färdigt i Ukraina vad det verkar. Och så David Cameron då. Det där är ju märkligt alltså. David Cameron åker till mar a till Donald Trump och Zelensky bjuder in Donald Trump till fredsförhandlingar. Vad fan är Joe Biden någonstans? <laughs> är inte han president pre åtminstone? Ja, åtminstone, men jag vet inte, det, är... det enda som kommer upp är att han har sex med dottern i duschen liksom. Ja. Är det liksom... Det och så hans korruption som alltså, kommer upp. I... Ja, det kommer sen, vi tillbaka till. Vi, ja, vi kommer till det här alltså, igen. Mm. Och, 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 ja. och David Cameron, där, han som brukar stå med, med mm. apparaten i truten på ett grishuvud. Liksom. Mm. Ja, almost half of Russia's pre-war military equipment was destroyed. Ja, och inga förluster för amerikanerna. va? Det här är en investering för i säkerhet för USA, det säger det, David det. ja, ja. Mm. Det kan man men så, säkerhet i hela världen. Ja, men så, så kan man ju säga, alltså, det absolut. Det, det kan man säga. Mm. Men jag tror inte att djupa staten är helt nöjd med att han går ut och säger så. Här, så här. Nej, jag tänker det, det inte, inte på det. att det är ja. frivilligt heller, faktiskt. Ja. Jag vet inte hur mycket saker man gör frivilligt efter att man blivit fotograferad med dolmen i käften på en gris. Liksom. <laughs> Nej, jag vet inte faktiskt, det är konstigt. <laughs> Amerik Amerikanska försvarsministern, Lloyd Austin i alla fall eh, som får några frågor här, är ni för förhörd i senaten, tror jag det är. Och, eh, ja, han svarar på frågor i alla fall. Och, och Hur ser en seger ut för Ukraina? Och, och hur bestämmer man vad som är en seger? Och, och, ja, ja, som sagt, vi, vi sa från början att vi skulle eh, vilja se Ukraina som en demokratiskt oberoende land så, eh, ja, så de kunde försvara sin suveränitet och sitt territorium eh, och, och slå tillbaka aggression. Alltså. Och, och innebär det här att Krim är en del av Ukraina? Ja, kring en del av Ukraina säger Austin då kanske, lite sådär svävande. Men, men ja, det här med att komma till slutet på det här kriget då? Och, ja, det är det, det, som sagt, han säger det, det får nog Zelensky bestämma. Alltså. Men han bjuder in Donald Trump så det verkar ju väldigt konstigt helt enkelt. Ja. Men det var väl och av och att låtsas att Zelenskyj ja. något. Och, och, man, man kan säga så här att, då säger man, man ska säga att den här administrationen har inte klargjort någon exit-strategi för det här. Och, eh, det blir för den här senatorn då, det är liksom ett carte blanche då för, eller blanche, för eh, att det här kriget ska pågå för allt utan något klart definierat mål alltså. Och, och, det väcker ju en viss skepticism då, på sina håll kan man säga då. Ja, vi har ju sett det, det förfarandet förr. För, 10 triljoner gånger kanske? Ja, varenda en gång faktiskt. Ja. <laughs> ja. Idag är det ett stort och minnesvärt datum Conny, 10 april. Och det är 80 år sedan alltså som och dessa befriades från nazi Och det var inte USA som gjorde det? Nej, det var ju inte det. Mm. Nej. Mot England här. Mm. <laughs> nej. nej. <laughs> inte ens Frankrike. Nej, just. Men då, då, då blev du Ukraina, eller hur? Ja. Mm. Eller, eller? Nej, jag vet inte. Mm. Ja, just, det är svårt det där. Ja. Det var ju att Ukraina då var det, var, det var Stalin som går bort det sen några år senare. Ja, var det verkligen det? Ja. Var det Stalin som går bort det? Det heter så. Ja. Ja, ja. ja visst, precis. Mm. Det heter så i alla det, det heter så. Mm. Och, och ja... Vis, visa Kinberg Batras agerande ett korrupt Sverige? Nej. Ja, äh, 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 Nej. Ett, äh. Nej. I, dag, i dagens Nej. nyheter och, och jag eh, orkar inte fan ens slå upp den här artikeln. <laughs> <laughs> du kanske noterar att min reaktion var ganska snabb. <laughs> <laughs> liksom. Nej, det hörde det inte. Färdigt. <laughs> <här> och som ja, sagt. Vad, fan, vad, vad ska man säga? <här> jag vet inte. Man kan säga att när David Cameron som utrikesminister åker till mar han som haft kuken i munnen på ett grishuvud. Ja, åker till Maradag och, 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 och Sällepöle bjuder in Donald Trump till fredsförhandlingarna. Då, då måste man fan börja tänka till här alltså. Vad är det här för någonting Men, egentligen? Han skulle la vidare till eh, Cameron, va? Han skulle. Det var en liten diplomatisk turné i USA. Jag, trodde, jag tror han skulle upp till Washington också. Ja, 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 det, det är ja. alldeles säkert. Annars ser det för jävla dumt ut. Ja. Ja, det ser för jävla dumt ut ändå. Alltså. redan. ja. Men, ja mm. men det hade gått att få och se ännu dummare ut. Ja, det undrar jag. Jo, sen så är du bara att skicka dit han snackar med, med bara Trump och så här. igen. Ja. Ja. ja, det är vi. Ja, vi vet inte vad det blir landar i heller. Så. Nej, men alltså ja. Och Anders Lindberg slog huvudet i sänggaveln i natt och, och ja, alla dessa... det var ju bra att Det känslig del. Ja, men precis. Alla dessa avreglerade, privatiserade nedmonterade saker som slutar fun funka gör en I Tåg kommer inte i tid, post kommer inte fram, apotek har inte viktiga mediciner, elnätsbolag beter sig som en form av organiserad brottslighet. Och det är synd om Anders nu, för, för utveckling det är något som sker över tid och, och så vitt det är känt i de här sammanhangen så Ja, EU är ju någonting som verkar över tid också. Det har väl Anders en ganska god kännedom om kanske. Och, och korruptionen där, den var väl någonting. Den har till och med varit uppe i, i massa. Det är inte bara lite grann eller så att säga korrumperat på, på delegatnivå. Utan där verkar det vara till och med korrumperat i, i hela det juridiska systemet också. För EU. Mm. För det är ju Visst, konstigt. Är Den här åklagarmyndigheten, där på. Och det var domare där som hade till och med fasta taxer för att... <går> ah. För att fria folk från Och Det var ju inte snatteri utan... Det, det var, var ju mord och, och sånt där. Ah, ah, Jag ja, ja. ah. hade bestämt taxa på det. Ja. Mord kostar så mycket att gå fri ifrån. Ah. Undra man de fick mängdrabatt ju fler de tog livet. Ja precis som du skriver här också om Anders, alltså utveckling sker ju över tid. Nu står han alltså gnäller och vad det har blivit så det blev. Ja och det här har han aldrig haft ja, Han har varit med nu. länge. Ja. Ja, ja. ja, ja vad ska man säga, vi, det ja. vet man ju inte liksom vad Anders har haft för roll i det här. Men jag vet så här jo, om, om, om gör man... man. Jo ja, om det man. om man går bak till... Bak, bakanför då som man säger på norrländska då, hur fan man nu kom fram till att säga så, men i alla fall. Eh, och då, då verkar han mera genomkorrumperad själv liksom. Ja, ja, ja. man kan ju säga så här då, liksom, precis som du skriver, utvecklingen sker över tid. Ja, och vägen till failed state det är lite lång ibland, men det går ja. jävligt fort på slutet. Ja, det gör det. Och nu sitter då Anders och sjunger Krista Klages stora förtvivlan ja, inför ja. öppen ja, nu, ridå. Nu, nu, blir Andi, alltså. ja, nu blir Anders tokig. Ja, precis. <laughs> Han har tokigt på bollen, bollen. Ja. Jävla ormtunga. Ja, Kristoffer Ahlström i Dagens Nyheter. Det är förståeligt att dagens ungdomar inte kan försvara Sverige. Ryggmärgen vill skratta. Ja. Och, men man kanske ska ställa sig frågan, varför vill de inte kämpa för det här samhället? för? Mm. Vad är det, vad Den är det, frågan ställa han inte. Mm. Varför vill de inte kämpa? Är det inte det här värt att kämpa för? Varför vill... mm. det var dumt fråga mig eller är, dumt säga så här. Varför upplever människor att det här är ingenting att kämpa för? Mm. Det här kan dra åt helvete rakt av. Mm. Ja. Och är det så att man kan hjälpa till och knuffa över kanten så gör man det gladlig För allting är i princip bättre än det här. Mm. Mm. Det är ju så det är. Ja, ja, ja. ja. Ryggmärgen vill emellertid, skrattar och skadeglädjesimpulser kommer faran igenom mig. Ett hånfniss i 432 km i timmen. Jag har inte tänkt så mycket på siffrorna, men det är klart att det... Nej, jag noterar med... också ja, ja. det var 4 men ja, nej, jag har inte... Ja. Det. Av TT-nyheterna om ungdomarna som diskvalificerades från lumpen, när Pliktverket skulle kalla svenskar till mönstringsmyndig mönstrings, ålder, dög bara en tredjedel. De övriga sorterades bort. Ofta handlar det om psykiska bekymmer som depression och ångest. Står det, och, och det är och klart... kan vi ha så mycket sånt i det här systemet? Ja, hur så kommer det sig? Svara? Fan att de inte vill försvåra sin egen depression. Ja, orden som genast tar täten i min hjärna, snöfling snöflingor, laktosintoleranta, någonting om triggervarning, någonting om trygga rum. Det är inga originella tankar, reflexer är sällan banbrytande. Och eh, sedan kommer skammen för den som vill utgjuta sig över en hel generation unga på arten Är det ju en ständig högsommar. Vindriktningen är alltid densamma. Det är lite för enkelt. Eh, så jag tänker istället på min egen lumpartid på 90-talet då det var en bedrift att få frisedel. Nåja, han ska kanske ta och hålla käften för så länge. Det han... Så jävla svårt var det inte. <håll> nej, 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 nej. Och, och man säger så här att invasionsförsvarstiden. Den hade liksom gått över. Ja, Ryssen stod inte för dörren. Och det visste alla. Det var ju liksom en övergångsperiod. Det var ju liksom en... Det var inte ens lekstuga. Det var något annat. Alltså jävla. Ja, ja, det är ju... Till, alltså, 90, alltså, Sovjetunionen bryter ihop 91. Ja. Det är klart Då, då stod inte ryssen för Nej. Precis alltså. Eh, ja. och många då på den tiden då slet ju med att framhäva sin egen oduglighet i striktast tänkbara tillämpning av jantelagen. Folk kom ut som sängvätare, knarkare och andra öknansdiagnoser för att slippa undan. En kille från Slite i om att vara var bög, eh, sades det. Flyktbeteendet löper nog genom tiderna, ändå är siffrorna anmärkningsvärda. Jag har fastnat med huvudet i de här. Två tredjedelar, de flesta människor skulle bli till slut för ärrade av hopp för att våga hoppa men det är sorgligt att kidsen redan saknar tillförsikt. Å andra sidan kanske deppigheten är ett sundhetstecken. Det är den enda rimliga reaktionen på en ekonomisk ojämlikhet som är större än på flera decennier. Att det inte finns några bostäder att flytta till, att vi är mitt i en lågkonjunktur direkt efter en pandemi under ständigt pågående klimatkris. Bara ett par felriktade missiler bort från ett nytt världskrig. Välfärden befinner sig i ett slags fortlöpande borttrollningsnummer. En vacker dag ska allt det här bli ditt brukar jag hota min dotter. Jag kan säga så här. Nu är det fruktansvärt varmt där inne. Okay. Det blir sol. ja. Mm. Det kan man aldrig bestämma själv när det ska bli sol Nej, inte. Det, det, inte. Mm. det blir liksom sån här växthuseffekt. Mm. Ja, det är sån här miljögrej det... alltså. Är det inte växthuseffekten? Ja. Det är inte ja. sån här görstort du sitter i. Nej. Och eh, idag Eh, handlar politiken bara om att vi ska stoppa en massa dåliga saker, inte bygga något? Och en vän till mig läste nyligen Per Anders Fågelström Stockholmssvit. Det var en enormt exotisk upplevelse berättar hon. Eh, men det var inte miljöerna som fick henne att häpna, det var skildringarna av människors tro på det gemensamma och övertygelsen om en ljusare framtid. Hela tiden detta strävande framåt i förvisning om förbättringar för det kommande. Ja, det är väl lite grann som vi säger rätt ofta. Ja, 10, ja. Det är väl det vi alltid säger nästan? Varenda gång vi sitter och tjatar så kommer det på tapet. så kommer, så kommer det tapeten. Är det inte märkligt ja. tycker du? Ej. Nej. Nej. Att det behöver komma i tidningen så här det är däremot lite mer beklagligt. Att det, det är beklagligt, det är inte märkligt men det är trevligt att det kommer. Ja. Ja. Svit Nej, Sviten skrevs under de svenska rekordåren då samtidens, så samtidens, samtidens idealism färgades. Eller såklart, Fogelströms bläckband, hans författarporträtt vid skrivmaskinen, komplett med Folkhems cigarett i fingerklykan, är som en moodboard för framtidstro. Den kollektiva idén gick då ut på att färdigställa ett samhälle för hela folket. Idag handlar politiken bara om att vi ska stoppa en massa dåliga saker, inte bygga något. Hoppet rundas av neråt. Ja, det finns ju ingen framtid i det här systemet. Det är väl liksom lite det som den slutsatsen är väl nästa steg. Ja, men det är väl kanske nästa steg på det här som han börjar med här nu då. då. Så. Och och, ja, så tanken att en generation djupt deprimerade ungdomar ska försvara ett deprimerande samhälle och en deprimerande framtid den, de står inför, den linje, linjerar inte riktigt med Ulf Kristerssons Chefen för sagda samhälle och hans styvt nationalromantiska vision där medborgarskapet automatiskt innebär att alla med vapen i hand, med livet som insats, försvarar landet. Det behöver förstås inte vara så här tråkig stämning. Det här är förmodligen ingen rolig text att läsa. Den är i i alla fall rätt trist att behöva skriva. Ja, det var väl det vi skulle komma till kanske. Ja, mm, <laughs> vi tycker också det faktiskt, att du behöver det. Men, men det blir tydligt vilket utrymme som finns, vilket hålrum som står att fylla för en samlande rörelse som vill någonting. Ja, vad sägs om ett förbättrat medvetet medvetande om verklighetens utformning som vi befinner oss i nu idag alltså. Vad sägs om det? Till Ja, ja, precis alltså. Så kanske vi vet vad vi ska göra och varför. Ja, till exempel. Ja, och då kan vi få framtidstro. Ja, det är inte så svårt det här egentligen, när man får grov hjälp underifrån av Dagens Nyheter så då, då är det ju så. Ja, när depressionen slog till 1929 hade Per Albin Hansson nyligen lanserat idén om folkhemmet, ett stort bedrägeri i för sig, men i alla fall. Under vår tids depression, vad finns det att hoppas på att staga upp morgondagen med, annat än mer plånbokspolitik? Det vore spännande med klara visioner som för en gång skulle inte ha i, rötter i nazismen. Nej, just det, det var ju Per Albin han, och, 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 och hela gänget med Herbert Tingsten och allting. Och, och, det är bara att lyssna på Karl Gerhard, man får ett melodi på det också glöm inte med. Om man vill lära sig alltså. Och det vore bra om... Man lära sig till tonen. Ja. Ja, ja, precis. Ja. Mm. Det vore bra om samhällsbärande funktioner, ja, funkar. Ja, nu blev det banalt här. Grundläggande behov är sällan banbrytande. Men kanske måste vi börja med att bygga ett samhälle som gör människor starka nog att skydda det som faktiskt tror på det. Alltså, det sista lägger jag till. Men det är lite sådär att det börjar bli lite sådär att när, ja, när, när ja, när DN får ersätta Conny med, med göteborgska självklarheter alltså. Mm. Ja, då har ja, vi, vi tackar, vi tackar ja, naturligtvis ja, men samtidigt ja. då som ja. sagt var det är <laughs> till, Men, men alltså, det är ju ganska bedrövligt att jag ska sitta och hålla på med folkupplysning också. Så det... <laughs> ja. ja ja men det är ett, samtidigt ska man säga det är ett väldigt kärt besvär i det här. Alltså. Ja, ja, Annars ja, hade det. vi ju inte gjort men, det. Så... Jag sitter ju det... inte här för någonting. Så... Nej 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 nej. nej, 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 nej. Det, det, det ska ingen jag, tro. Det ska ingen nej, tro här. Alltså. Men Urban Andersson skriver ganska bra här tycker jag. En, på det här en tanke som slår mig är att många ungdomar idag kanske förstår vad vi säger här och på ja. andra mediaplattformar. Ja. Och vad skulle du själv göra som ung och såg galenskapen men inte dina föräldrar och morföräldrar? Ja. Alltså. Statsmedia alltså. Stadsmedia blåljuger ungarna råkt upp i ansiktet varje dag. Fruktansvärd skräckupplevelse för en ung. Ja. Visst tycker jag dagens ungdom är försvagad på många vis. Men det finns många starka. Ja det gör det. det, gör känner det. Själva. Ja jag för helvete. Ska. Ja, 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 ja. ska de slåss själva mot vuxenvärlden? När de vet att den är helt mentalt rubbad och skadad av mediciner, mat med mera. Ja. Vi måste nog omvärdera våra unga som förstått vad som pågår och visa dem att vi finns till för dem. Ja. Om deras föräldrar är förlorade i jävligt stadsprogram. Ja. Ja. Automatisk upplevelse för våra stackars ungdomar som förstår och hänger med och kanske vågar kriga. Mm. Ja. för ekonomiska Och som vägrar kriga för ekonomiska vinstintressen. Vad vet jag. Ja. Bra skrivet Ja, jättebra. Det är det. Det, det är kommentatorsfältet allt Ja, det är det alltså. Det är det här. Ja. Alltså. Det är där. Ja. Mm. Och Vi kommer till det här med det här omtalade då, Trump får betala pris för sin egen opersonlighet. Det handlar om abortfrågan. Och egentligen är det där jävligt enkelt. Alltså. Och Det handlar vad är rimligt i, i verkligheten om det handlar om värdet på ett liv i det här. Och Det är väl självklart att om det är ja, våldtäkt, det är incest, det är fara för kvinnans liv ja, eller kort sagt situationer att hon har försatts i graviditet utifrån situationer som hon inte, inte har, rått. Hon har inte rått över. över dem alltså. mm -hmm. Eller kunnat rå över. Ja. Mm -hmm. då, är, då är det väl inget snack ändå? Mm -hmm. det, det kan jag ju tycka är liksom helt ja, det självklart. Inte alls det <här> Men eh, sen så kan man säga så här att bortsett ifrån de situationerna så, så Ja, då bör man nog tänka sig för både en och två gånger. Att ta det där som något allmänt finansierat preventivmedel, det tycker jag verkar helt dumt. För det är väl så här också, tror jag, att, att, att göra det av bekvämlighetsskäl. Det och, och, och samhället ska stå för fjolorna, det vet jag inte. Nej, det Det är inte sjukvård direkt. Nej. Nej. Det är ingen sjukdom är de drabbas av. Nej, det är det inte. Det är raka motsatsen till sjukdom. De blir gravida ja. alltså. Det är ja. livet självt. Och, och, och kanske skulle man så att säga värdesätta det här. Kanske lite det, ja. mer än vad det är. För någonstans blir det ju så här att man börjar med det här att, att odla barn till exempel. Mm. Ja. Och, och för, ja vad ska man säga, F forskning på foster eller? Whatever alltså och inom i ramen för enskilda vinstmaximeringsintressen. Men då blir det snart rätt tokigt. Det är helt säkert. Ja, och man kan ju säga när respekten för liv går förlorad. Ja, vad händer då? Ja, vad fan kan hända då? Ja, vad händer då? Ja? Mm. Mm. Och det är inte respekt för liv att hålla på och odla sådana alltså, där eller göra bort det typ i kvarten för man äh, går äh, och äh, då, äh. med på fyllan. Och, äh. Nej. Det, det är faktiskt äh, rätt så viktigt, så jag tycker vi lämnar det där med, med, med det. Alltså för vad sen, Hur man lägger det här opinionsbildningsmässigt publikt i USA, det är inte riktigt samma sak, för de har ju liksom en kristen höger mm, och, och exakt, så här. Ja, det, det, mycket, det... mycket mer religi religiös hänsyn många Ja, faktiskt. Vi kan hålla oss i lite enklare termer där, tack och lov. Ja. Det är inte bara kast faktiskt att vara Nej det, det är det faktiskt inte. Ja. Ramsan Kadyrov, eller rättare sagt det ska jag inte heller säga utan han har väl inte gjort så mycket, men Svenska Dagbladet gör en ny artikel om det här med Kadyrov förbjuder snabb och långsam musik. Vi hade uppe det senast då. Det vi... Ja och då var det anmärkningsvärt nu, det som är anmärkningsvärt nu det är ju att det verkar inte släppa. Det är precis som du säger, Nej. de tar upp det igen. Ja eller hur, det är ju jättekonstigt. Ja. Det blir som att det här får folk inte missa. I det nej och, och det, det har tydligen inte fest tillräckligt heller. Nej, så, nej. nej. Det, det har de nog inte bedömt att ha har gjort som man kör igen. Nej. Ja, nej, men det, det verkar lite så i alla fall. Mm. Och, men, men, och den som undrar över om musik påverkar en, hur kan man ens undra uh -huh. det? Alltså det som påverkar svenskar i, i, i generna genetiskt sådär det är ju marsmusik. Fan jag har fått ett hårstrå i ögat. Alltså. Fan, vad bra, ja, det var bra liksom. ja. Ja, ja. Ser inte heller. Jo, där nere tror jag det är. Det är för nära. Ja, jag vet inte. Ja visst Marsmusiken ligger ju... Ja, på 112. Ja precis, vi är ju en krigsbefolkning, krigsskadad ja. sedan 1600-talet. Och, ja. Och, ja. och har fortfarande krigsekonomi. Det har ja, ja, haft ja, här ja. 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 Och en sak som var lustigt sådär, att man skriver här i artikeln då att här eh, mellan 80 och 116 slag per minut är mycket vanliga i musikbranschen. Och, och Kadir av tycker då liksom Ja, gränserna alltså motsvarar tempot mellan 80 och 116. 112 och 114 går ju in där. Så, så Det är andra grejer som man söker i det här, men uh, och, och fler ABBA-låtar går inte in i det här. Det är ju konstigt. Diskodunket är inget plus. Nä, det kan man ju tänka sig. Ja, uh, och, och, och ryska hyllningssången. Uh, ja, den är 76 slag. Ja. Mm. Men, men jag undrade lite, Abbas låtar kan, två hits kan spelas i teorin alltså. Ja, det är konstigt. Faktiskt. One of us, tydligen. Mm. Det inte. är den där nya det, konstiga det, som kommer. Men du, det, det är den där nya, vad är det inte det? Är det inte det som kommer? Ja, det är kanske in. det, det är kanske är. Ja, det vet jag. Ah. Det kan det ju vara. Tiktita ah. däremot det är ju en gammal goding. Ja, ja. Ja, och jag kommer direkt att tänka på banankompanier och... Ja. Vi är i Sydamerika och så är vi inne på operation Gondor mm. och Gladio mm. och Stay Behind och Telecommynt. Ja. Ja. Och sen var det där man stämde i de här orglarna också med en speciell frekvens där på någon tonart. Och det ändrade ja. man. Det där var också en så här konstig grej. Ja det finns ju mycket och jag har aldrig kollat in på det. Men, Nej, men det har jag för jag var insatt i renovering så av sådana här orlar en, en, en tid i livet. Här. Och, och, och... Det visste jag inte men det förvånar mig att det heller. Jag vet, troligtvis via Hå vem. <laughs> ja det börjar på K. <laughs> det är så? Aj aj. <laughs> Ja, ja, ja. Eh, ja. Men i alla fall, jag vet inte, det där är ju liksom fullt av hintar och undertoner och, och så vidare. Det är nästan bara ja. sånt faktiskt. Ja, det verkar nästan som man skulle, man skulle kunna dra slutsatsen att frekvens och sånt där påverkar. Ja, så skulle man kunna göra. Ja. Och det gör jag, du har ju varit det, då, det helt uppenbart. Men det är något helt Fantastiskt faktiskt var en kyrkan och döna på med en orgel, en schysst orgel. För ja, ja, ja. Det är en upplevelse. Ni, alltså. mm. Och sen har vi ju hemmorgnorgeln då i rock'n'rollen, det är grejer. Ja, det är också trevligt. Så <laughs> är ja. Det är också trevligt, precis. Alltså. Jaha, och så var det muskler och styrka runt skulderbladen. Jag i, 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 här i här, de här delarna. Det är viktigare än ni tror. Och mm. när det här så att säga, klingar av lite grann med tempot så ska vi nog ta tag, eller vi ska ta tag i det där. Vi kommer att göra det och vi gör det redan nu. Men vi kan inte upprätthålla oss i mysen med en timme sånt också nu. Nej, det är, vi, det är väl du och Anna? Va? Ja, det när det det ja, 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 bra, bra bra det <laughs> Jaha, så kommer en, en gammal eh, bekant figur, för i alla fall vårt vidkommande. Connor. Vi ägnar ja, ja. mycket tid åt honom under lång tid. och Det är Hassan Nasrallah. Mm. Och, eh, vi kunde väl ganska tidigt konstatera att eh, eh, ja, en ledare värd sitt salt då, i, dem, i den kontext han befinner sig, alltså. Det kan man ja, säga. länge noterat att han har varit väldigt tyst. Just på sista dagen. Ah, ah, mm. ah, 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 men här kom han och jag har bara väntat ah, ah, <tryck> Ja visst alltså. Och, och eh, nu, nu flaggar han högt här alltså. Irans eh, ja, retribution höll jag på säga men vedergällning kommer inte bli någon sån här tredjehandspart eh, som kommer eller någon jävla eh, milis som kommer drällande lite smått alltså. Utan nu kommer det smälla rakt upp up front liksom. Ja direkt, delar, att, ja, direkt attack alltså. Ja. Säger han. Och han ni är ju inte den som säger saker sådär bara. Nej. Faktiskt. Nej. Det är han inte. Men när han säger mm. sådant så kan man fan lyssna lite. Ja. Och till saken hör alltså rent militärt då, så kan inte USA eller NATO besegra Iran. Det, ja. det är liksom Men ingen som... Det är väl så... mer om Israel. Lite så här. Ja, jo, men om vi nu antänker oss då så här att eh, det, att eh, någonstans måste ju USA eh, agera, alltså göra någonting då när Israel kliver i eller Iran kliver i då, rättare sagt. Ja, och, och, och då kan man ju säga så här att de gör om ingenting. Då är ju det, liksom, det uppenbart att de inte gör någonting och, och då är det som det är. Ja, mm. och, och gör man någonting då från usa sida och för att backa upp Israel. Ja då... Då gör de ju det. Då, då gör de, de det. Ja. Gör. ja. Det är ju så det här blir ju liksom lite skarpt nu när han, han drar till sin spets jävligt snabbt. Han hoppar över tio mellanled. Mm. Ja som sagt han var, han var tyst i oktober så kom han in här nästa månad. Bara sen är det direktattack. Ja. Det direkt som... ja. ja. Mm. Och, och som sagt vad då gäll... nu, nu är det som det är alltså. Enligt tidningen Ilta Lehti skapas Natos markstyr... skapas, skapar ska det nog vara. Natos markstyrkor högkvarter i Mikkeli, Finland, cirka 140 kilometer från gränsen till Ryssland. Det är ett genidrag. Oh. Oh, ja, till och med jag med min militära strategiförmåga eller kunskap <laughs> inser att det där är ju fan Ja. rent. Vilken Ja. Oh, Ja, det kan ju liksom inte bli bättre. Inte för Ryssland nej. Uh, Finland kommer att vara värd för NATOs markstyrkor, befälhavaren för, för våra försvarsstyrkor. Har rekommenderat det här, säger den norska försvarsministern Björn Arild Gram. Uh. Ja, och sen Findas president, vad heter det va? Ja. Han är ju helt Ja. Ja, han står för den intellektuella höjden och heter stubb. Liksom. Men, men. Ja, här, här står det för den intellektuella tyngden, han heter gram. Ja. Man får vara glad att han inte heter milligram i alla fall. Ja. Man får vara glad för det lilla i alla fall. Vad som däremot inte väger milligram det är den nya raketen, alltså, ja. mm, ja, Angara, A5 då. Eller Angara A5. Den vägde rätt många... 761 ton. 24 tar 24,5 ton 19. seglar alltså. väl segla på båtar som väger mindre? Det har jag faktiskt. Ja. <skratt> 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 Och de var inte lika långa heller. Möjligtvis lite brinare, <laughs> Ja Hur lång var den, sa du? Det, här, då? det tror jag inte står. Det står inte, va? Nej. Nej men, den... men jag menar, jag, jag var på en 500-tonnare. Hon var 46 meter lång. Ja. Jag tog det här, det är längre än 46 meter. Det, det ser ut att vara stor. Tung är den ja. Ja, det, där, det där är lite sådär speciellt alltså. Ja, och de där raketerna då kommer att göra det möjligt för Ryssland att skjuta upp alla typer av rymdfarkoster. Ja, ja. jävlar. Satelliter och allt vad de behöver. Det är när man skickar upp något som är så där tungt med den här hastigheten. På det. Alltså det, det är lite... Det är som det är alltså. Och... Det kräver energi. Ja, det gör det. Ja, det gör det. <laughs> <haha>. och ja, det kan man säga. Och... Eh... Nu är den här konstruktionen med ryskt deltagande av den första akio kärnkraftverket alltså, i, Turkiet, i Turkiet har kommit på, in i finalsteget och slutsteget. Alltså, mm. För att travestera på raketer alltså. Mm. Ja. <laughs> ja. Och, ja, och Rosatom ligger bakom det här. Mm. Ja. Det är ju konstigt. Ja, jättekonstigt. Ja. ja. Väldigt konstigt. Man vet, det kanske blir lite mer kärnkraft i framtiden. Ja, det kan ju bli det kanske. Det vet ju inte vi. Nej, nej, det gör vi Det äh. är säga. Ja. Som sagt. Och, och det är David Cameron där, Lord David Cameron numera också. Mm. Ja, Lord till och med. Ja. Ja. Fint som fan som. Mm. Ja. ja, det där är. Oh, märkligt. Det. Ja. Mm. Och märkligt. Ja, och ja. Jag tyckte de, de... det var märkligt överhuvudtaget att han gjorde comeback. Det Men det är klart, han har inte mycket att välja han, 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 Det har han, han antagligen inte. Nej. Nej. Även Blair var det tillbaka också. Men, jaha. Ja, det kanske det, ja, ja Men oaktat vilket, alltså, det, nu, är det ju liksom, nu ska det göras tydligt överhuvudtaget. Ja, alltså. ja. Det är väl det, det är den slutsatsen man kan dra. Alltså, ja. Nu det ska det göras tydligt. Och ryssarna har öppnat ett, en utredning mot eh, amerikanska officiella och eh, ja, NATO-länder för finansiering av terrorism ja, enligt en utredningskommitté då. och den här undersökningen kommer på anmodan av berörda parter efter den här terroristattacken mot Crocus City Hall och eh, ja, finansiering som har Ja, finansiering som har skett och genom Burisma Holdings som är ett olje och gasföretag som finns i, eller i Ukraina eller som finns i USA. Men ja, så kan man ju säga om man vill faktiskt. Det kan man. Det, ja. man vann, du får stå dig själv en liten stund. Jag måste hälsa på dig. Ja, hälsa, ja, alltså, pumpa länsman. Mm. Ja. Det där är ju liksom lite speciellt och, och, och i anledning av det här så delade vi ett klipp när Joe Biden säger att man ska nog inte räkna med att den inte är korrumperad på det viset. Det verkar ju hålla streck på verkligheten rätt så rejält. Helt enkelt. Och jag vet inte, det går inte att göra så mycket tydligare i de här sammanhangen och Turkiet och Israel håller på med någon form av handelskrig eller i alla fall Israel gentemot Turkiet. Och Det här är ju någonting som har eskalerat ordentligt alltså. Ja. Konstigt. Det verkar som att många parter går ihop mot ett väldigt litet antal andra parter. Ja... De här var andra parterna verkar kopplade till men Jag måste ju säga att Israel är kopplat till nazismen för utan nazismen så tror jag inte det funnits så mycket antisemitism. för Det har ju blivit lite så tror jag. Lite tokigt helt enkelt numera. Alla undrar vad är egentligen en jude för någonting egentligen? Vad fan om vad tog den vägen om det finns antisemitism, och så vidare. Det är och så vidare. Så det är ju Ingen riktigt som tycker det här verkar hålla ihop. Det är en massa mischmasch opinionsbildningsmässigt, helt enkelt. För att, ah, konstigt, verkar som det verkar är till för att vilseleda för att folk inte ska få ett fast grepp om verkligheten. Jag vet inte hur det kan vara. alltså. Ja, ah, har blivit konstigt med tiden. Alltså. Men för all del, den största hjälten i de sammanhangen i Israel, det är han Raoul Wallenberg såklart. Ja, det är ju det. Att familjen som sådan fanns på andra sidan staketet då, när det begav sig och fick Tyska örnens stora kors. Och så där, och sålde tungvatten också både till, ja, Italien och Japan. Ja, ja, jag vet inte. Ja... Det var, väl, det var väl, ja som sagt, äh, du träffade inte dem i förpiken i alla fall. Det var säkert Nej det gjorde jag inte. Äh, äh, ja. äh. Nej, då får man nog gå ner till Nu verkar det ju så här i alla fall. Varför vill man ha då det här äh, Japan som man sålde tungvatten till då? I, i det här Aukus egentligen? Och, och det verkar ju precis som att ni tänker, det, det tar liksom sikte på att skapa samma konstellation som fanns ja, ja. Ja, i, i upptakten då till det kalla kriget igen då. Mm. På något vis. Mm. Nu, den gången var det ju så att den japanska ekonomin och allt det här, den var ju slagen i spil. Det hjälpte inte att man fick köpa tungvatten samtidigt som Tyskland av svenskarna. Det hjälpte inte Tysklands ekonomi heller. Men ändå var det så, på något vis som så att det vart aldrig någon påföljd för det där riktigt för svensk vidkommande eller för familjen Wallbergs vidkommande utan istället då det vart det kalla kriget och alla möjliga och sen blev ju då de var ju för sig redan i med, med med Takahashi där som var finansmupp och, och hjälpte till med ryska japanska kriget och sådär och mm. höll på ja, med Familjen ja, ja, Schiffer alltså. ja, och så mm. vidare. Men det verkar ju som att man på något vis blev mera med bank helt enkelt efter. Man blev liksom mer, mer finansiali finansial finansialiserad. Financialized oh. alltså. Mm. alltså. Vi använder inte det ordet på det viset men, men mera finansmässigt orienterad Strykt. om vi säger som så. Då. Ja, och, och den här med alltså Svarta draken, mm. den fanns ju redan där alltså. Och det var alltså mm, ja. den militära falangen. Uh, inom den djupa staten i Japan. Mm. Och de mördade ju den här Inokai på pingstdagen 1932. där ja. Mm. Ja, Det var ju också konstigt. Mycket som var så konstigt. Och, och då hade man men, hållit men, på att jä jävla med kineserna i Manchuriet hur länge som helst. Mm. Ja. Det var också mm. konstigt. Väldigt konstigt. Men nu måste man ha med Japan i det här. De blev ju med bank då och sen så småningom. Och, och sen fick de ju då naturligtvis en sån här jättebra eh, japanskt ekonomiskt under också. Jag fick Ja, uh, inte bara det här med, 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 med teknologi och finanser och alldeles. det exploderade. Man fick ju liksom något som heter Abenomics mm. uh, efter Shinzo Abe. Hans morfar var visst i Las här den fick Made in Japan. Ja just, det. Ja, men nu... morfar, ja. ja, just det. Han var ju en riktig krigsförbrytare där. Och... Men de hade så få ledare i, i Japan så de var tvungna att ta eh, sin Abes morfar där, och som var den värsta dåren. Då, liksom. och han, han, de opererade hans, för, genom hans eh... Hängd under hans paraply och höll på med alla andra genetisk forskning. Precis som en andra del gjorde faktiskt. typ i, i Auschwitz kanske till och med. Eller, ja, Josef Mengele kanske. Eller, ja, pojkarna från Brasilien. Jag vet det, där. Ja. Ja, det, här, det, det här Finansundret i alla fall, som tycks gå hand i hand med de här grejerna jätteofta med, med de här politiska åskådningarna. Jättekonstigt är det faktiskt. Nu har ju och Japan. De har ju rätt så stor balansräkning har jag för mig. Jag har missat det tror jag Nej. Det är nej. En stor show, väl lite det... obalans i alla <laughs> ja, det vet inte om man ska säga. så, man kan säga så här med, Om de äger då kanske en bit över 90 procent av alla japanska aktier. Mm. Uh, då är de värre än Wallenberg delar med i det här landet. Ja, centralbanken alltså. Den, den, bördan för den faller ju på folket. Men om aktierna är värdelösa liksom. Det är ju som sagt så att det, de är ju framme vid vägs ände. Oh. De kan ju liksom inte... Ja, men, ja, men vi har alla våra pengar och det är centralbanken som garanterar. Ja, vad fint då men, men de här företagen som... De här aktierna. De, de är stängda. De finns inte längre för det var ingen som köpte deras produkter. Man frikopplade alltså den finansiella delen av ekonomin från den reala delen när man gjorde så. Och, och det har liksom bara inte krupit upp till ytan just det man har gjort. Jag menar kan inte alla svenska aktier i centralbanken och tro att realekonomin fungerar i alla fall ihop med finansekonomin ja, det, det, det finns någon som kan tro det. Nej, det tror jag inte de kan. När pengarna är slut i realekonomin är de slut och all, allting, alla tillgångar finns ansamlade i centralbanken. Ja, ja, det, är ju ja så nej, det, är, det är ett schysst läge för vidareutveckling. Och, och den här människan som kom på de här grejerna, det var en gubbe som heter Klokman. Ja, ja så var det. Ja. <laughs> Klokman Smart ja, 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 precis. Alltså. Paul Klokman, han är då mm. ja, skribent i Washington. Nej, det är han inte, Wall Street Journal eller, och, eh, Men han är Nobelpristagare, Gud, är vars alltså. Och därför var han värd, hans teori i de här sammanhangen var värd all trovärdighet. Och jag skulle vilja säga så här, där, jag är inte så där jävla övertygad om att det klok man, eh, ja, han har inte sagt så många kloka saker, alltså, men han har sagt många saker. Men alltså det har jag aldrig, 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 blivit, aldrig blivit så här riktigt bra. alltså. Det well, var han som mm. gjorde turné i Sydamerika också? Mm. Nej, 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 det var Stiglitz. Det, stig. det, stig. det är samma modus operandi ja, hela tiden. Ja, ja, ja. Man skickar, di ja. Skick skickar dit nobelpristagaren ja, ja, det... och sätter honom som garant för att det här fungerar ingen kommer fråga. Nej, det är ju därför nej. det är så jävla svårt att komma ihåg alla de här jävla nötterna. Det är samma ja. jävla modus operandi hela tiden. Ja. Och som byts på. Ja. Det är. Och, och ja, det där är ju liksom jättekonstigt alltså och ja... Det där är ju märkligt det här hur man försöker sy ihop det på det här sättet som den med någon historisk bildning i alla fall kan identifiera som det här det är ju rena skämtet. Det är nu igen samma sak alltså. Ja men det är väl så ja. det måste spelas antar jag. Ja jag vet inte. Carl Bildt är i farten i alla fall och ja det är ju alltid glädjande. Ja, precis alltså. Ja. Och 79 amerikaner. Jag fattar inte det där. 79 av amerikaner. Ja, jag tror det 79 procent. Eller står ja, det måste stå. Ja, det är det där. Alltså. Det står det i nian där. Alltså. Ja. Support Israel. Mm. I det här läget när Hassan Nasrallah säger som han gör. Ja, det är ju intressant. Och, och det, ja, och då, då säger då Carl Bildt då i det här sammanhanget då att det är ganska uppenbart att administrationen är, är allt mer upprörd över de här policybesluten och, och vad de gör egentligen i den israeliska regeringen. Vad håller de på med? Det verkar som han har... Ja. Jag vet inte, det verkar precis som att de vill skapa en schism där alltså. kanske är så att de här människorna som kallas för judar kommer att välja Donald Trump i alla lägen. Det ska ju vara under underlivsporslinet verkar ställa till det så in i helvete alltså. Så, så att de riskerar att få, eh, ja, han tänker inte bidra med en enda militär insats, kanske då. Underlivsporslinet. Nej, utan det ska Israel stå själva med Iran och få syn på sig för sin militära kapacitet. Jag lycka till, liksom. Har lycka när, när han får Hisbollah. han får Iran och Hassan Nasrallah och, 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 och alltså alltihop på det här. Alltså. Det är ju som liksom en uppsjö med prylar. De enda Israel har med sig det är Hamas. Ja, <laughs> så, så kan man säga. Israels enda stöd där nere det är fan Hamas. Och de försöker de utrota så mycket de kan. Alltså mm. det kan bli. Men... Ja, ja, eller hur alltså. Mm. <laughs> ja. Och Cameron och Frankrikes session, ja, de vill förnya den här första världskrigsantenten, alltså den som låg bakom Sykes-Picot-avtalet som är förutsättningen för hela trasslet och roten till det hundra och hundra års galenskap, liksom. Mm. På tal om att det verkar som att de försöker återskapa något. Sånt. Ja, jag vet fan inte alltså. Det, det där jag är... är det ja, det är det där. Mm. Men det förutsätter ju att man har lite liksom koll Så på det här. Det. Ja. Och, och läser man på om den här jävla intenten och, och vad som eh, för sig gick där alltså. Det, det där mm. är, Då blir ju allt det här lite eh, konstigt alltså. Det, precis som du säger alltså. Det ser ut som att... Det, man ska måla upp det här som en slags analogi till vad som har hänt tidigare. Och varför hände det då egentligen? Och, och vad var syftet med det, sett till vad som faktiskt blev utfallet? Mm. Och så måste det väl göras? Jag menar, fan roten till allt ont ja ja ja, ja, ja. Du, ja. ja men hur, hur ska vi kunna lösa det här om att de, ja, här, de ja. inte förstår vad och, och jag ska ta det här då. Då, då finns det någon som heter Mikael Waltersson från Sverigedemokraterna alltså och, och han har varit tidigare officer i Sverige, eller i, i försvaret då. Och, och han ger sin politiska analys på det här och han, han tror någonstans att det här med att återupprätta attentaten där mellan USA och Frankrike speglar deras vilja då att spela en större roll i internationell politik. Och, och, och tillsammans med dem att de inser att de är egentligen inte stora nog för att göra det där själva. Och, och, ja, det kan man ju kanske... Man kan ju dra det som torkning men jag är helt säker på om, om man tar det till vad, vad Antenten egentligen var för någonting i de här sammanhangen och läser den historiska kontexten till så tror jag man förstår att det här är ju no på något sätt menat att dra fokus till den historia som har lett oss hit. Mm. Det där är inte gjort för att dra fokus ifrån... Ja, det är inte gjort för Sverigedemokrater uppenbarligen. Ja, nu ska jag inte dra alla dem. Över en jag Skämte lite bara. Jag går <laughs> Ni Inte inte blir ledsna nu? <laughs> nej, det helst inte faktiskt. Nej, nej. nej det, är inte tid, det är inte tid för det. Jag vet men jag tycker det är så dumt. Alltså. Det är dumt. Och, och sen blir det lite muskler igen. Och sen blir det framförallt om det där med, med om muskler spelar någon roll eller inte. Och det är som sagt, det är Var och en är ju, kan ju ta bort alla muskler och se om det funkar bra allting. Liksom. Det gör det ju. Carl-Gustaf von Hockins inte mycket muskler. Då. Det funkar jävligt bra, alltså. <laughs> ja, någon som det funkar bra för tycker jag i alla fall är rikspolischefen som tycker att den kriminella ekonomin är systemhotande. Och det kan man väl säga. Mm. Faktiskt. Samtidigt som den alltså är då systemupprätthållande. Det, ja. liksom i och i och ja. det är liksom hotet inifrån alltså. Ja, mm. Det är ju det. Ja. Inget annat. Inget annat Ja, och som sagt amerikanska fångar börjar rekryteras till Ukrainas väpnade styrkor. Ja. ja, det är lite speciellt alltså. Det, mm. det som är mest speciellt är väl att, att, att media skriver om det. Eller det är kanske inte är media. Nej, det här är ryska Nej. media. Ja, exakt. Mm. Ja, men jag får 30 uppsättningar av allting i de här sammanhangen. Jag tackar för det. Så det, ja, ja, det jag, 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 jag ska säga så här också varför jag gör det och, och kör både det på svenska och engelska. Det, mm. det är därför att jag tycker att det är viktigt att många ska förstå det här alltså. Ja, det är lite sådär speciellt. Alltså, här står det på svenska då den tidigare var på engelska alltså, och rekryterar representant för de mexikanska och drogkartell, Det amerikanska fängelser, för att skickas till Ukrainas väpnade styrkor. Och, och Det är flera olika medier i öst, då, eller vad vi ska kalla det, då, som förmedlare det här och, och har olika källor i sinsemellan också. Så det, det är lite sådär, det är inte bara så enkelt liksom så att man kan förkasta det. Mm. Nej, och det har tänkt ja. att det ska det inte vara heller. Därför får vi ja. det på det sättet. Och, och stackars ukrainarna kommer att ha farliga mördare och våldtäktsmän i landet. Ja, det tror Men, men ja. ja... Visst. Ja, så kan man ju säga. Mm. Ja, det är ju inte fel ja. alltså så. Nej, men... nej. Man kan också säga stackars Ukraina som har våldtäktsmän. Och så kommer då Brisma igen då. Medel som har tagit emot och gasbolaget Brisma Holding som är verksamt i Ukraina används för terrorattacker i Ryssland enligt den ryska utredningskommittén. Alltså ja, och, och så håller det på så här alltså. Vi går lite runt så. Man kan, man kan ju notera och inte, inte en viskning. Inte ett kommatecken om att ryssarna håller på med sånt här i svensk media. Nej. Burisma Holdings är ett privat grupp av gasproduktionsföretag i Ukraina. Och, och det var inblandat i en korruptionsskandal som involverade Joe och Hunter Biden. Det är inblandat, inte var. Ja, det är de nog fortfarande, men det vet ju inte vi. Men i alla fall. Nej, ja, nej. Ja. Och Rosfin Monitoring rapporteras också ha lagt till ytterligare sju åtalade till listan över terrorister i brottmålet relaterat till terrorattacken på Krokus stadshus, eller konserthus tror jag det var. Snarare. Ja. Ja, det, det är ju liksom det är som det är alltså. Och, och mm. Macron mm. kommer att skicka 126 infanteriregementer Det är ju fla, det är flagrant flagrant övertramp, det har jag svårt att tro på. Och, så det förstår. stå... Då jävlar blir det men, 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 men det är å andra sidan Le Monde, som är en fransk som, som, som står för det här. Och det, det, så det lämnar vi osett eller obesvarat eller öppet. I jag jag såg mig. dessutom en pensionerad fransk general som satt i fransk tv här igår tror jag och orerade om att Frankrike var det enda landet som Ryssland är rädda för. för de ja, ja, men då vet vi ju. Då vet vi ju. Ja, ja, han pensionerad militärgeneral. ja, ja. Och Klitschko ja, han medger att Ukraina blir gisslan i USAs inrikespolitik. Ja, det kan man ju säga. Sådär. Mm. Och, och... Ja. Jag vet inte vad man ska säga om, om bröderna Klitschko alltså, i de här sammanhangen. Jag känner inte till dem så. Alltså, Nej, det... bara, är du borgmästare i Kiev nu så är du nog inget moraliskt föredöme. Jag kan ha fel, absolut. Ja, ja. Jag vet inte. Men det, det, är liksom, det är det liksom, är en utgångspunkt härifrån. Ja, jag vet inte. liksom. Kin och Kinberg Batra har vi varit inne på ett par omgångar här nu, så jag vet inte. Vi, vi kommer Däremot så ska vi prata om något annat nu. Ja, just det, ja. det här är lite konstigt. Det, ja. en, en, en man jag tränar med, en stor skägg ser ut som en skogsbjörn ungefär, noga räknat. Mm. Ja. Han grymtade för länge sedan under träningen då och var väldigt apostolisk då också, som en apostel alltså. Mm. Mm. Och, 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 han pratar mycket om den här konstiga varelsen, alltså, ja, det, det, det är liksom någon... Eh, stenmården, liksom. Stenmorden, det det kommer ju ja. nya sådana här, liksom, ja... ja. Mårdhunden ja. finns den också och stenmården och, och, och... Men den här är tydligen extra fiffig va? För han, han gnager på elledningar, ja, helst elledningar också. Och, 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 all, och allra, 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 allra helst elledningar i elbilar. Elbilar ja. ja, ja det och kryper de även in i husen och äter upp dem. Ja. Tycker jag. Jättekonstigt och det är så alltså. Kanske det. det vet jag inte. Ja. Jag har ingen aning. Det där är märkligt alltså. Var den kommer ifrån får vi aldrig veta, så är det också någonstans. Nej, men det är europeiskt förmodligen. Ja, jag vet, vet inte. Jag Konstigt. Ett annat exempel är den här mördarsnigeln. Japp, spansk snop, skogssnigel upptäcks i land och myndigheterna. Tvista om vem som har ansvaret för att Då fanns sko, sk, snigeln enbart på en plantskola dit när det kommit via importerade planter. Ingen myndighet tog på sig ansvaret för kostnaden då snigeln spred sig över landet. Många hade nog önskat ett annat utfall. <laughs> Ja, det kan ja, Många hade nog önskat ett annat utfall, men ett fåtal önskade det utfall som blev. Ja. Och de fick som mm, de Så kan man säga. Mm. Mm. Och nu kommer han alltså avbryta jakten på den här, men den här skäggiga typen han kan ju, som han gör, man inte gör så mycket annat än att gå i skogen och jagar och grejer och har sånt där. Så han kan säkert ta sig an och ta ut, eller, ta bort en ett stor, en stor så sådär. Han har rätt mycket hundar. Ja, ja liksom Men då får han ju ta sig ner till Blekinge Ja, han, det, jo, men han, ju ja. Åk, han åker ju över landet och jagar sådär. Sådana ja, det. Det jag. små missions liksom. Mm. Så det där verkar ju vara väldigt konstigt alltså. Ja, ja. De måste vara svåra att skjuta de är snabba. De är hyfsat snabba. Det är inte många mårddjur som är rädda för att vara långsamma. Eller kända för att vara långsamma. Äh, konstigt. Och som sagt hur djuret hamnar i nordvästra Skåne kommer vi sannolikt aldrig att få veta. Nej. Ja säg inte det, det i de här tiderna. Det kan man ändå för, säga. Ja. För, Förr i tiden har jag nog hållit med om det är oreserverat. Men... Ja, du... Elever i Sundsvall överdoserade på en skola. Vapes innehöll narkotika. Ja, men narkotikaklassning är ju en sak och, och det beror ju lite på vad det är. Om man säger så här att, att överdosera hash eller marijuana. Liksom. Det, verkar, det är väl svårt skulle jag säga. Nej det är inte svårt att överdosera det men det, det händer ju liksom. Vad som nej men, nej men du somnar Du mår kanske lite illa och ja, du typ somnar. Ja liksom. men det händer ju ingenting jag mer. Nej du behöver inte läggas in på sjukhus. Ett enda, det finns inte ett enda registrerat dödsfall på grund av överdos av cannabis. Nej men det är det jag menar. Om ja, du dör när... av cannabis så får du få en 50 kilos bal i huvudet eller någonting från hög höjd. Ja. Ja, men det kan vara men så. för mycket kan du göra precis som du kan dricka för mycket brännvin. Och... Ja, ja, jo, jo, men, nu, ja. Ja, nej, men man kan dö av alkoholförgiftning. Ja, men, men... Det, kan, det kan man, men, ja, ja, men... Det, det finns det registrerat. Men mig vetligen mm. så finns det inga registrerade dödsfall på grund av Nä. det. För... Nej, ja, men, ja, men, det. men det, och det jag var ute lite äh, ja, i det här och det var ju liksom att, att överdoserat med dopingpreparat till exempel, när det är kroppseget. Det är oerhört svårt alltså. Mm. Ja. Men det går ju naturligtvis. Ja, men, men, så att säga, så androgena steroider då, det är det som är testosteron. Det, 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 det går inte liksom lika lätt att... Och, och det blir liksom inte lika farligt. Då, som, så att, det, så att, nej, som, det är just det är... Men det här och samma sak med det här då när de tvingar ut det här för att komma undan. Ja, olagligheten i det så att säga. Då, då mm. går, kryper du ut på ställen där det så att säga då är det skadligt och då är det farligt. Ja det, det är liksom... det, det, ju ja. ovillkorligt så det blir också när du förbjuder då. till exempel ja, så här. Naturligtvis kommer folk försöka runda det. Yeah? Ja men det är ju så jag menar, att det, det, ja, är så ja, dumt, det är det som det är så dumt. Alltså det här med, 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 med om man säger så här på 80-90-talen där liksom det ena med det andra blev ju förbjudet då eller 70-80-talen, i slutet av 70-talet, 80 80-talet var väl en halv mitt mellanperiod kan man säga. Mm. Mm. Och, och då kunde man hålla på med, med liksom sånt som inte fortfarande inte var förbjudet då. Mm. Hela tiden och, och gå runt på det rätt länge sådär. Men, men det är men... det de håller på med med cannabis här, liksom. Ja, mm. de, de tar bort det molekyl, sätter dit en annan och här är ja, de ja, det, ja, ja. men... det i sex månader tills de kommer ikapp. Men problemet är det där det är att det finns ju inte i naturen på det viset. Saker som finns i naturen är sällan lika skadliga som saker som människor har framställt. Så är det ju. När du liksom tar en naturlig grej och drar ut necessenser och det så ja, det blir det inte mm. mindre skadligt då för det mesta. Ja. Så är det ju. Ja. ja. Och, och, det här håller ju på, det, det är ju politik i idrott i, i de här sammanhangen naturligtvis. Det är de, för de som inte har fattat det där med Doping det är ju liksom en politisk grej till, till jättestora delar. Och, och, det här är ju lite tråkigt nu för Sveriges vidkommande och Arne och det här gänget då, som har hållit flaggan på svenskt vis då det visar sig att det är den falska solidaritetens altare. Big time alltså. Och, och sedan starten av Vladimir Putins invasionskrig i Ukraina och frågan om Ryssland och ryska idrottares internationella ja, sammanhang varit under ständig debatt. Och, och nu kommer Olympiska kommittén med besked inför sommarens OS att idrottare från Ryssland och, och, och Vitryssland får delta under neutral flagg. och, och, och Det här vill inte alla länder ja, vara med om och, och naturligtvis. Det vill inte Sverige vara med nej. nej, nej. <laughs> Och, och i, även ur det perspektivet sitter vi alltså precis i samma båt som vi sitter annars. Ja, tänker så. Ja, det är ja, ju be konstigt. Be so. mm. Chockvänder alltså om OS och går nu emot Sverige. Ja, oerhört ja, chockerad. Ja, jag är också väldigt chockerad alltså. Mm. Och den här solförmörkelsen då, det var ju speciellt alltså. 1776. Ja, då var det ju senast. Det. Ja. Och 1776 så skrevs ju då den här amerikanska självständighetsförklaringen och ja. det var i 13 stater och lustigt ja. nog nu den här solförmörkelsen som ska ha varit som den då eller för ja. Den ska alltså vara synlig då mm. i 13 stater mm. och så Mexiko och Kanada. Ja, konstigt. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja, det det är ju... Helt klart. Mm. Alltså, det är sådana grejer som jag drar inga direkta slutsatser från. Men jag noterar det och tycker det är helt märkligt. Alltså. Mm. Och som bild då i, i bland de här flödena jag har, Military Base då, att ja, USS Independence där. Mm. Och det mest eh, kraftfulla i amerikanska. Ja, mäktigaste skeppet mm. i deras klubb. Men hon har ju så konstigt, konstigt eh, Ja, jag vet, ledningssystem. Alltså, det är inte riktigt kompatibelt med de andra. Det är kompatibel kompatibelt med va? Alltså. Ja, det, det, jag vet inte. Fan vad konstigt. Ja, ja det där det är konstigt. Ja. Det ska bli intressant att se vad fan det blir av dem. Mm. Och, och Lavrov var ju som sagt i eh, Peking och det här med kineserna eller kinesernas inställning till konflikten i Ukraina och relativt Ryssland. Då. Ja, det där ser ju mörkt ut. Det ser mörkt ut för väst ja. Ja faktiskt. Mm, det gör det. Det ser ja. jävligt mörkt ut för djupa staten. Ja. Och, och, och Magdalena kräver nu alltså att Gripenplan till Ukraina, det måste intensifieras. Alltså det går för långsamt. Ja, heja Mag Ja. ja. Mm. Jag vet inte då. Är, är det någon, är det, finns det ens möjlighet att missuppfatta det här? Ja. Jag vet Eller kanske inte missuppfatta, men inte uppfatta överhuvudtaget. Mm. Den möjligheten finns. Det är ja. många som... Korruptionen i Sverige är, är huvudfokus i dagens ledarsvep. Och det är den här Adam Svejman som inte jag är så där av. Nej. Äh, konstigt alltså. Och, och äh, ja. Har det alltid varit så kanske rent utav? Från början? Ja det vet man ju inte. Det, vi får hoppas att... Nej det... man vet ju inte men ja. något jag vet är vad du brukar säga i alla fall. Du brukar säga något om institutionaliserad korruption och ja. sitta i både tapeter och bjälklag. Ja, men så säger man, man vet ju inte. Ja. Och som sagt det har kommit mess. man måste jag säga att det har blivit hög klass på kommentarerna i dina trådar. Det blir som en skola för en nyvakne. Olika språk, olika nivåer. Och, och det blev lätt så populärt. Det är, ja, snart 165. Hade vi varit en till så hade vi en trippel-sexa. Ja precis. Alltså. Yeah. Ja. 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 Och, och, och Jag, jag, säger, jag, säger, jag tycker det själv alltså det är eh, 40-50 Uh, likes på, på kommentarerna. Jag, fick, jag har 187 likes på en kommentar jag la. Och där skrev så här, gruppdynamiken är på väg att gå i samhörighetsfas baserad på individuell självbetraktelse. Det är väldigt stort när detta sker i en så stor grupp. Och det vi började ju här, så vi har snart kommit runt det alltså. Det har rimligtvis aldrig skett tidigare i människans historia. Ni kommer ihåg ingressen och inledningen på det här muset. Det började ungefär med det där och det här är ju gruppdynamikens fundament när det gäller utveckling, men den är någonting som folk inte alls har en aning om. Och, och då blir det lite konstigt faktiskt, kan man säga. Sen får du det här, Marit skriver ju liksom, tack för att du gav upp på oss, Karl. Och det är helt rätt, tack ska du ha för det alltså. Men jag vill också lägga till, tack ska ni ha för att ni ger upp på er själva. Så ja. mm. det... Glöm inte ja. det själv, Marit. Tack ska du ha. Ja, tack. Mm. Och, ja, det finns någon slags bomull som är viktig för, för nitrocellulosa alltså. och, mm. och Det här är ett problem då, internationellt alltså. Och, och, ja, det kommer från Kina och, och den ledande svenska vapentillverkaren Saab ja, är nu rädd för att kontinentens ammunitionsekosystem ekosystem håller på att kollapsa. Ja, men det kanske inte Kina känner till som stödjer de mm. det? Men, mm. Nej, Nej, jag, men tror det... jag tror de kom på det här just nu. Liksom. Ja, men de, alltså, kan väl, de kan väl odla bomull i Västernorrland, de har ju mycket mark där. Ja, Det kanske inte går så bra. De, det har de. Det. De har mycket mark. Problemet är väl att den är snötäckt. <laughs> Hela tiden. <laughs> ja, Då kan man ju maskera bomullen i alla fall. Ja, ja kanske vi köra på Island för det är ju också så jävligt kallt och här och så men de har ju hyfsat många växthus och grejer så här stora ja, och de, ja. har vann, ja, ja, ja. de har ju vulkanisk värme. Ja, vulkanenergi där så. Ja, ibland ja, bland Nej, är... för de har ett stort jävla aluminium mm. smör, på Island. Ja, energin är så billig. Ja, och Trump vill avsluta kriget och kommer att pressa Ukraina till att territorium till Ryssland säger Washington Post och Jeff Bezos. Det är ju konstigt och han är då kopplad till, ja vad heter det där, net, ja, inte Alibaba Network i luften utan det heter AVS oh, tror jag det heter, Amazon oh, sort of, ja S, och det är kopplat till någon, någon i väst och rörelse. Nilsson eller något va? Ja, eller Persson. Eriksson. <laughs> ja, Eriksson. Ja, Eriksson var det. Eriksson, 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 och... Och... Ja, det är fan inte lätt att komma ihåg. Nej, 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 precis. Alltså. Alla de här namnen. Alltså. Mm. Ja, <laughs> ja. Ja, ja jag får tala om namnen och är de hade helgens helgen, satiren nu. Den är sjön skön ja. på slutet. Wallenberg eller Jakob, han stod där och räknade upp företag <laughs> <laughs> I bokstavsordning. Ja. Ja. Då kommer en helikopter som bara materialiseras och på sidan så står det om en fan äste. Någon vid oh. Och innan det kommer så står Magdalena och säger att verkar utan att synas. Oh. Ja, vad fan ska vara Vilka tider! Ja, igen. men det är lite annat alltså. Ja, det, det får det. man säga. Ja. Mm. Och... och mm. Ja, jag vet inte. Det, det rullar ju på som med ABBA och allt vad det är. så Ramsam Kadyrov och, och, och det hade vi uppe förra gången. Man. Hade vi inte det? Jo, det hade ja, vi ja, ja, ja. Så och med det så tror jag att vi och även kodepolitiker har nu öppnat för förstatligande av Kubal kan ja, man ju lägga till. Ja, ja. ja. Så, så det kliver på i den ändan också. Jag vet inte om det är som upp, upplagt för en viss dramaturgi här. Jag tror det. Man ska, det, är, det är svårt att få det intrycket. Man, man... Ja men eller hur alltså. Ja. Man kan väl säga så här, hur skulle det här inte kunna bli det, det vet inte jag. Det vet inte jag. Ja. Och en sak jag måste ta upp det här, alltså, det här är Dagens Nyheter, vad händer om vi tappar vårt språk? Och, eh, när vi frivilligt tappar vårt språk och så kommer ordet som den här artikeln handlar om. Det, det, det är alltså ordet ackumulerad. Och, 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 och jag vet inte exakt vad jag ska säga. Alltså, det, det är ju lite udda alltså. ja. Du kan ju In... säga att det ordet kan du väl. Ja, alltså jag, jag vet att de flesta som följer mig i den här kanalen... Eh, ja. All, alla som följer där och har gjort ett tag som läser det här då ackumulerar frågetecken. Mm. Ordet uttalas långsamt och förvånat hos ekonomistudenten i 20-årsåldern. Hon fortsätter. Vad betyder det? Och så vidare. <laughs> <Ja>. <laughs> Med all, alla som... Man, ja. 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 <laughs> och det handlar om att tappa vårt språk. Mm. Ord betyder... Det är inte, som sagt alltså... det var jävligt svårt att tänka ja, men jag, på ord. Ja, ja, jag vill ändå mm. säga så det, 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 det känns ju lite för mig att du säger... Det kommer jag inte att säga, så vad jag sa, men, men, men det, det jag kan säga, det känns lite förmätet att sitta och läsa det här. Då, att bara läsa det känns lite löjligt. Och, och, och liksom... Ja, tappa språket, orden är viktiga, ingen googlar, ingen verkar ha ordlistappar på telefonen. Eh, framförallt, ingen är ny, nyfiken, de vill inte veta, helt enkelt. De orkar inte, ja. de skiter i det. Mm. Ja. Och, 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 och... det här artikeln då, att han ackumulerade avskrivningar innebär helt enkelt samlade avskrivningar. Alltså det, ja, och så vidare sådär. Och, och... Ja, jag vet inte vad man ska säga. Nej, det, det är ju avslutningen. Vi kan ta de två meningar. Men framförallt om vi inte är nyfikna på ett nytt ord som ackumulerar. Om vi tappar vårt språk, vad gör det med oss som människor? Ja. Vad ja. gör det med oss som människor om vi inte har något språk? Ja. Nej, jag vet inte. Det, det, det här är ju liksom... Men man kan också säga att det är oerhört tacksamt när jag ja, var ja, i ja, den här jag situationen. Så Tragiken är väl då så att säga att det, vi sitter ju där vi sitter men det är ju vi alltså. Och, rätt många ägnar sig åt annat. Mm. Utan hänsyn till det här då. då. Och, och ja, Nu fylls ju det här på underifrån med hjälp av och, ja, de stora medierna. Ja. Men vi, vi, vi kommer liksom inte bli den breda massans organ alltså, utan det... ja, med, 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 Förhoppningsvis så nära som möjligt den breda massans organ naturligtvis. Alltså, man får liksom räkna att gå själv i, i, i... I det här livet. I motvinden en bra stund till i alla fall, så kan vi säga. Ja. Ja, med det, kära vänner, det gör vi så glatt, med så glatt hjärta så det, ni kan inte ana det faktiskt. Det är oerhört skönt att komma så här långt. Det är, mm. ja, det måste jag säga. Och vårt varmaste tack för att ni utgör jordens bästa internetpublik och spjutspetsen i det här folkbildningsprojektet. Och det märker ni själva. Ni kan lite grann om det här med gruppdynamisk utveckling de här faserna ni kan slå upp. Den här FIRO-cirkeln till exempel. Så... Ni har Google helt ja, enkelt. Det man... Till skillnad studenterna. Ja, men så ja. Mm. Ni har mm. den driven som krävs. Använder, ja, ni... så Precis. Perfekt. Ja. Med det ett hjärtligt tack för det här piglördagsmyset. Mm. Och eh, vi hörs senast på fredag så får vi önska er en trevlig piglördagskväll. Jag blir nog inte med på fredag förresten. Jag ska, jag ska försöka så klara mig. Ja, jag ska ja, klara mig. Ja. Du får du, då har du fritid och ja, länsa förpiken hur mycket du vill. Ja. Ja, jag ska jobba så det ja. blir fan inget, inget till ja. Puss och kram på er allihopa och vi Absolut. hörs jag vet. på fredag. Jag vet. Hej